Ja, kära vänner. Det är piglördag. Dagen mitt i veckan. Det är fantastiskt. Händelseutvecklingen i omvärlden är också fantastiskt. De här gnälliga defaitister, eller på sig, men, ja, moraliskt lätt förtappade typer i alla fall. De brukar ju, för att säga plägar, säga att det är jävla tjat om att det ska bli värre. Fan, blir det ingen värre? Inte? Nej. Marcus Oskarsson, han tjatar om kärnvapen nu helt plötsligt. Alltså. Jaha, ja. Nord Stream 2 och Nord Stream 1 har fått tre hål. Jaha, än så länge i alla fall bara tre hål. Vi vet ju inte riktigt hur det där är. Nej. Det vet vi inte. Nej. Tacka Karlsson säger att det här måste vara det dummaste som en amerikansk administration har gjort under hela den amerikanska historien. Vad fan menar Karl egentligen? Va? Ena dagen står han och håller tal för HOA och nästa dag, ja, dag, jag vet inte. Det här är ju jättekonstigt, alltihopa. Ja, man får faktiskt sätta sig till rätta nu alltså. Det är ju väldigt spännande det här. Men, mina vänner, vi skriver den 28 i nionde dagen för Estonias förlisning alltså. Just det. Ja. Året är 2022 idag dock. Kan man ju tänka på. Och då är det mitt i veckan en piglördag. Och som alltid på piglördagar så har vi ett litet onsdagsmys. Ja, fantastiskt. Trevligt. Och som ni själva numera också förstår så fyller ni en viktig roll. Vi har ju pratat om den här skandinaviska teatern och smällar och Cornucopia och Harry Winter-böcker och Soldat under 13 faner och Stellan Bojeruds bok. Alltså. Eva Thor Grey. Prata massa sådana här saker och nu verkar det märkligt nog alltså, märkligt nog på så vis att de här grejerna kokar ihop, de konvergerar på något vis. Det är därför alternativ media i övrigt blir allt, tyst, allt mer tystlåtna. Inte ens numerologerna är särskilt högljudda. Jag köpte bara skor faktiskt här förleden på en byggshop. Det var ingen som hade köpt de här skorna som var rätt så kraftigt nedsatta. De hade tre siffror. Vi kan aldrig gissa vilka. 777 på sig. I blodrött. Ja, det är jävligt frimureriskt. Det är det. Ja. Eller rättare sagt. Ja, man får ta det för vad det är helt enkelt. Och ja, många är ju riktigt lite brydda nu och det får man ju förstå i det här läget. Det kan inte vara så här jätteroligt, kanske. Men vi måste göra vad vi gör och vi måste få med oss de här människorna också. Och varför är det läge nu att börja i den ändan, tro? Jo, i amerikanska medier nu så dyker Tulsi Gabbard upp här. Och så mycket måste man nog säga när det gäller amerikansk inrikespolitik och det är det att rätt många är rätt så hjärntvättade. Likt ett annat ställe faktiskt här på planeten. Men, och de tycks ha något jävla samröre de där alltså. Det är ju märkligt alltså. Det är ju märkligt. Alltså det verkar som att det blir något uppsamlingshit i det här alltså. I amerikansk inrikespolitik. De har ju den skillnaden att de har sin konstitution och falla tillbaka på. Vi har ju folkbildningen att falla tillbaka på. Den är ju som ni själva vet nu och eftersom ni tillhör den delen så vet ju vi, ni ungefär hur det ser ut i landet i övrigt. Och visar sig att den här folkbildningen som vi har haft i det här landet, den verkar mest ha ägnats åt sån verksamhet som plägar genomsyra Stockholmsbyråkratin. Det verkar väl vara liksom själva poängen med den här verksamheten. Hur hamnar vi annars här?
Är det liksom något oklart här på något vis? Jag förstår inte det i så fall. Nej. Ni ska ha det största av tack hur som helst för allt ni gör. Och för att ni är vad som utgör ja, brytpunkten alltså. För inga andra länder har den här belägenheten som vi har. De har ingen chans att känna till det här. Och allting i systemet kring statsförvaltningen. Nej. Hur skulle de kunna göra det? Det finns ju inte på en karta liksom. Nej. Den svenska historien. Hur har det sett ut egentligen? Nej, det går inte helt enkelt. Det går inte. De har sina liv och vi har vårt. Och nu slumpar det sig som så. Och vi hamnar rätt i tid. Alltså, vi fick tid i det här. En låt. En av Carl Gerhard i vanlig ordning. Som sagt, det största av tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som alltid, ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Under bloggarna naturligtvis också. Och Free People's Movement är, som ni förstår, bättre nu. Någonting. Hur ska vi göra? Ska vi då förklara de här gång på gång på gång på gång på gång sen då? Omvärlden har nog en, ja vad ska vi säga, om inte jätte väldigt påtaglig, så i alla fall en angelägen attityd till att göra klart hur det kom sig eller kommer sig att vi befinner oss där vi nu är i hela världen med en viss given oligarkisk globalistfamilj. Det där verkar inte så särskilt lyckat, och det gäller alltså, som vi har sagt, att det kommer finnas två typer av människor. Det är de som har försökt och de andra. Och sen vad som kan antas vara ett seriöst försök och inte, det lär ju visa sig. För man kan vara lika säker på att lika noga som dåtiden är kartlagd, så är framtiden planerad. I princip alltså. Så är det nog. Ja, vi har en del att prata om idag. Och en sak som vi ska prata om, det är det här med svensk politik och svensk säkerhet. Och idag tar man upp det här med att drivas av någon form av patos alltså. Man missnöje med löner, arbetsvillkor och pensioner gjorde att ett 30-tal stridspiloter inför hösten gick på tjänstledighet för studier alltså. Och i sista sekund presenteras en pensionslösning där, men ännu har inga piloter återvänt till Försvarsmakten. Tvärtom har fler ansökt om tjänstledigt. Det verkar precis som att det är en ekonomisk fråga där, och frågan om det är så där jävla lyckats. Med krigsmän som, ja så att säga, främst ser, det verkar ju billigt alltså, om man ska då jämföra hur dyrt krig är i övrigt för samhället, så verkar det ju hela tiden ligga liksom en ekonomisk uppsida i att muta motparten då i så fall. Det vill bara ge dem lite pengar så får de stanna hemma eller sjukskrivas eller något annat sånt där viktigt. Så, men om man nu skulle då rent, ja så att säga, hypotetiskt i det här fallet, och alltså, har det då ens varit möjligt att det har funnits några krig egentligen i någon omfattning värd namnet med annat syfte än att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen? Svaret på den frågan är faktiskt helt jävla entydigt. Det är nej. Nej. Man har använt olika kulisser absolut som motivator eller motivationshygienisk faktor alltså. Så illa är det nog. Ja, och det här är naturligtvis en sån grej som kommer att visa sig. Och om man nu ska ha ett försvar, så får man bestämma sig vad det här försvaret ska se. Och så ska det ju så att säga, den verksamhetsinriktningen ska ju så att säga utgöra motivation för de som bedriver den typen av verksamhet. Och då kan man väl säga så, det är liksom ett
en totalförsvarsplikt. Det blir översvämningar och det kommer bli skogsbränder och så vidare. Fortsättningsvis också, kanske inte i samma omfattning naturligtvis, men det kommer ju bli tillfällen. Och det är klart att det här är ju så att säga en försäkring, en garant. Eller rättare sagt, det borde vara i alla fall. Nu är det inte det. Av förklarliga skäl, som syftet hela tiden har varit helt annat än vad man har försökt ge sken av. Nu kommer det fram alltså. Och det, först som sist så vill jag säga det här i det här sammanhanget. Att ljuset kommer från öster, det får vi ju lära oss. Och det är ju liksom vanligt. Men det är väl inte riktigt det som händer nu i det här fallet. Utan det som händer här egentligen nu, det är att mörkret kommer från väster. Det breder liksom ut sig där på något vis alltså. Hur fan var det med den där ballrogen egentligen? De grävde så långt så det kom upp de riktiga aviga sidorna i mänskligheten va? Det var väl det va? Mm. Och Smaugan sa det där med den där stenen där och Torins hjärta. Det är klart att det där var ju sager och bara hittade på och hängde fritt i luften. Det var inte alls någon fråga om analogier alls. Det var det inte. Och Tolkien hade faktiskt ingen som helst förståelse för ja, tankarna som genomsyrade de människor som talade det språk som han studerade och var professor i. Det var ju rätt länge, man ska snacka om djupt rotat kanske. Kan det vara därför han i någon mån fick en så pass utpräglad förståelse för de här mekanismerna? Och kanske då framförallt då Norden alltså. Mm. Kan ju vara så. Jag menar någonstans har jag hört i alla fall att någonstans att ord styr tankar. Det må ju stämma eller inte stämma, men jag tror att det kan vara så i alla fall. Mm. Jag tror faktiskt det är lite grann. Ytterpyttelite. Bara. Ja, och det här med krigsmaterielindustrin alltså. Ja. Och egentligen så är det väl inte så, gör väl inte så där kanske våldsamt mycket om de här piloterna taggar ner det här. Vi ska ha ett försvar, men det ska ha så att säga ett adekvat syfte i förhållande till verkligheten. Det ska inte vara liksom ja, vad vi har haft nu, det är det som sagt, vi sa det någon gång för 100 år sedan höll jag på att säga, men vi har sagt många många gånger så här, men det här var det sista eller senaste försvarsbeslutet som inte främst syftade till krigsmaterielindustrins välbefinnande, alltså var väl 1925 då kanske eller sådär. Men på hela taget verkar vi få se en repris i de här sammanhangen, kanske till och med en repris från det här med enkammarriksdagen och det här med att alla avgick på en och samma gång alltså, med regeringar och såna här grejer. Det här systemet som vi har, det är ju lite originellt och bygger lite grann på den lagstiftning som finns då, som lagstiftarna har gjort naturligtvis och med ett visst givet syfte, så det är c'est la vie. Men nu måste vi göra någonting åt det, så är det. Och ja, vi får väl hoppas att det inte blir för jävligt i alla fall så där, så att folk inte pallar med längre, för det är ju liksom en uppenbar risk nu när det händer den här typen av magnitud på händelserna. Och vi får väl någonstans ja, börja skala löken utifrån, och en av de här grejerna som alltid kommer in då är ju det här med ekonomin och det här systemet som vi lever under då. Och ekonomin kontrollerar ju politiken och pengar styr ju ekonomin då, och samma pengar då, de här skapas av privata banker då som enskilt kontrollerade räntebelastade skulder och skapar en likviditetsbrist då i ekonomin, och efter skuldmättnad så går ju då liksom mer än hälften av varje nyskapat peng eller betalningsmedel, enhet betalningsmedel, går åt att betala för gamla skulders räntekostnader. Och det går inte att fixa till det här systemet, det är ju som det är va, det måste till en skuldavskrivning. Och det är ju någonting som, vadå, ska han få skriva av mer än vad jag får? Då tjänar ju han på det när han får mindre skuld. Mm, och så vidare. Och det är ju ungefär den, ja, vad ska vi säga,
utbildningsproblematiken som vi står inför här. Och då har vi alltså en folkbildning som består av en massa förskingrande lirare alltså. Ja, eller hur? Som lyckas snalla åt sig sisådär en 2,3 miljarder spänn alltså. Per år. Det är ju klockrent. Man kan säga att det är som en plantskola för Stockholmsbyråkratin. Han lär sig liksom. Och om inte annat kan man ju finna vägen in där och bli försedd med ganska så ja, gynnsamma hållhaka för den part som så att säga, sitter vid rodret för systemet. Jag tror att vi kan ha någonting på G där i den tankekedjan. Om vi följer den i logiskt konsistenta argument så tror jag vi hittar en saklig botten, en saklig grund till allt här. Och ja, vem vet alltså. Vi kanske inte lever i någon demokrati överhuvudtaget utan kanske mer än ja, valutaregim skulle man kunna säga eftersom pengarna styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Då är ju så att säga ja, valutan är det som sätter själva regin inom ramen för regimen. Det där är ju konstigt. Man hör ju nästan på orden hur det skulle kunna vara i vart. Det säger inte att det är så, men vadå? Någon hade ju sagt något, jag fattar det, men ja, ni förstår ju liksom att man blir ju nervös när det är så här mycket saker som händer. Och jag tycker ni ska vara glada för den situation som ni ja, befinner. Sen kan man ju tycka att det här blir jävligt jobbigt allting alltså. Det med folk som inte vill liksom fatta och så vidare. Och jag tror att det är lika bra att glädjas åt det som finns att glädjas åt än att ja, låta morgondagens moln skymma solen idag då, om vi säger som så, om vi ska vara lite metaforiska. Jaha, och det är ju lite grann med telekom nu och i de här betalningssammanhangen och i ja, kommunikationssammanhang. Och det är ju mycket med det här med kablar och så, kommunikation då. Det är liksom sånt som finns med i det här. De här undervattenskablarna verkar känsliga. Det har till och med för detta utrikesminister framhållit just att det är väldigt, väldigt känsligt. Kanske det här behöver rensas lite grann. Även om det i sig då är då själva transmissionen eller växlarna som styr hur signalerna går då. Så de måste man nog ha koll på. Men det kan vi tro, även om vi hör talas om att det finns en viss korruption inom amerikanska statsförvaltningen också. Det verkar precis som amerikanska justitiedepartementet i alla fall till delar hålls rimligt intakt och under vår herres vakande öga i form av den reguljära militära försvarsmakten alltså. Och det finns ju delar där också naturligtvis, precis som det finns svenska stridspiloter vars moral uppenbarligen främst hänger på plånboken. Och det med det sagt inte sagt då att man ska ha en massa jävla cowboys som är trigger happy beyond jag vet inte vad liksom. Det är naturligtvis ett oskick såklart alltså. Men det bygger lite grann så där, man sa förr då när man hade något som heter krigsmans erinran så försökte man i alla fall då implementera vissa moraliska grunder och så att säga logiskt förklara varför, inte i någon stor utsträckning naturligtvis, fick liksom bli på ganska enkel fot såklart, men ja. Men å andra sidan kan ju vara lika bra att vara för skenskull alltså, eller för synskull. Det är ju så. Ja, och Iran har tagit upp kärnvapendialogen, eller kärnkraftsdialogen alltså. Och det kan man ju säga är lite speciellt. Det här sker alltså samtidigt som Marcus Oskarsson skriker i lungorna utstrål och över att Polens, ja, var en utrikesminister och säger att det här, vi måste se till att join forces liksom mot det här Putins kärnvapenhot. Så hur är det med det där jävla kärnvapen egentligen? Det är två som har smält alltså. Det var ju Japan noga med att punktera hamdagen då. Så är det ju. Ja men men det var ju liksom också
Det var ju rena, det var inte vätebomber alltså. Och så var det en jävla massa skitigt avfall. Men fortfarande var ju Lise Meitner då som satt oskyddad då i ja, rätt många år av sitt liv alltså. Mm. Hon blev ju väldigt gammal. Ja. Egentligen är det ju ingen liksom sådär påtaglig dödsfrekvens bland de här kärnforskarna och fysikerna från tidigt 1900-tal alltså, i just den här sjukan för strålningen. Borde ju varit några fler, borde man ju för syns skull åtminstone ha tagit av dagen då liksom i det här. Och det gjorde man inte på något konstigt vis alltså. Nej. Och jag vet inte. Det är, fan, också är det lite olika resonemang där, vem är det egentligen som ligger bakom det här spektaklet, att det inte är i Sverige, det säger ju Charlie Picture alltså, så. Och får man ju ta det för vad man vill liksom. Man kan ju säga så här då, om man nu inte blir betraktad som en direkt lögnhals, så det vore väl förödande fanns framtid och sådär, så kan man väl säga så här att det finns väl en god anledning till att tro att det var inte Sverige som gjorde det där, för det är vad han säger alltså. Mm, då är det ju någon annan, hur kan han, och att det inte var Sverige då, implicit så innebär ju det att då vet han ju att det är någon annan, det är ju så. Man måste till och med veta vem det är, tror jag då, va? För att veta att då. Mm. Och det innebär väl i sin tur att han på något sätt är ändå initierad i det här sammanhanget, vilket i sin tur med hänsyn taget till hans övriga situation i livet också betyder att han har ett otrevligt halsband på sig nu. Så är det. Taggarna är inåt. Och det är påtagligt hårt draget dessutom. Mm. Så måste det vara naturligtvis. Så måste det vara. De måste spelas på det viset. Mm. Det är lite som Joe Biden på något vis. Mm. Fast där är det ju mer uppenbart nu då det här. Ja, det är ju direkt löjeväckande alltså. Mm. Men han kommer ju från Delaware. Det gör han ju. Mm. Det gör han ju. Och det kanske man ska minnas i det här sammanhanget. Och det här med Kalmar nyckel och det här. Mm. Kan vara bra att komma ihåg nu. Och tänka på. Och det kan man alltså inte begära att det ska komma från USA i det här. Det finns ju inte på en karta. De kan ingenting om den gamla världen. Som de egentligen kommer ifrån rent historiskt. De har ingen idé om de här konflikterna som rådde vid tiden långt före tillkomsten av de amerikanska förenta staterna. Och hur skulle man kunna ställa det kravet ens? Det finns ju inte. Nej. Och man kan ju i analogi med det då, eftersom vi tycker vi på något vis förväntar oss, borde kanske, ja, det blir ju lite lättare med pedagogiken om man ser det så alltså. Vi ska inte förvänta oss så mycket och vi ska göra desto mer för att vi... Alltså det är ingen idé att förvänta sig att det här ska gå sig själv, för det kommer det inte att göra. Det kommer att ske genom oss, och vår roll i det här, den blir alltså inte mindre viktig då när man följer det här resonemanget. Man följer dess logik och inser liksom, fan liksom. Det vad har vi för val? Nej, vi har inget val. Det är ju det liksom. Eller också får vi då så att säga bära konsekvenserna av vår egen underlåtenhet, och det får man väl förstå att resten av jorden kommer vara rätt sura då, men det finns ju liksom ingenstans att dra. Inte med de här jökarna som har 184 länder på samvetet i telekomsammanhang, som har över 150 på sitt samvete när det gäller kraftförsörjning, och det har ju liksom inte varit i någon form av allmänt välgörenhetssyfte. Nej. Det har det inte varit. Det har varit enskilt vinstmaximeringssyfte, och man har hela tiden syftat till en expansion. Eftersom systemet i sig kräver expansion, så måste ju så att säga kontrollen över systemet också expandera för att kunna möta eventuella problemställningar. Så det kan inte massa krafter som stretar och drar åt alla möjliga olika håll. Det duger fan inte om man inte vill finna sig själv att bli offer för sina egna. Ja, till korta kommande när det gäller arbetsmoral. Och det kan man väl säga, i alla fall med handen på hjärtat, att de har ju inte legat på latsidan, det kan man ta med fan. Och det, man får också förstå att de är ju av nöden tvungna att göra exakt som de har gjort. Det här är ju liksom inte, det här är inte någonting som är jättesvårt att räkna ut, och det är inte någonting som jag är ensam av att klara av att räkna ut. Så är det ju inte, det klarar ni också av.
Det är inte, liksom inte där. Det är lätt. Så. Och titta på de här jämförande grejerna. Jag menar, ta den där Kearsarge till exempel. Passerade Portsmouth. Eller om det var Southampton. Jag vet inte. Någon av dem i alla fall. Ja. Och för 2 dygn sedan. Sägs det i alla fall. Ja. Jag menar, då vi är ju lugnt inom tidsramarna för att ha fifflat i kunna fiffla i Östersjön hur mycket som helst. Men det är också en sån här grej så här att nu vet ju vi att miljörörelsen är på väg ner till pandemonium där det luktar svavel och så. Och det är ju liksom som det är. Vi, liksom, vi kan kyssa den där farewell, alltså. Den är helt död. Om man bara inte begriper ännu, alltså. Och sen är det ju naturligtvis så det här med valet och valfusket och allting. Och hur blir det här egentligen? Alltså, det verkar som det hänger i luften. Eller rättare sagt, det verkar som att det har hängts i luften. Det har hängts på en galge i taket liksom för att hänga till sig, hänga, vädra ur på något vis kanske. Ja, jag vet inte riktigt. Men det skulle kunna vara någonting ditåt alltså. Mm. Därför att om det är så att den djupa staten existerar, ja. Och det är väl nästan vad som krävs för att det ska behövas krafter som motverkar den djupa staten i alla fall, i de här käcka marknadsmodellerna i alla fall. Ja. Så de kan inte neka till det i alla fall. Ja, det måste ju finnas en djup stat för att det ska finnas någon som vill verka mot den. Alltså. Mm. Eller i alla fall så måste det förespeglas att det finns fullt med vilda nazister för att det ska kunna finnas några antinazistorganisationer. Så kan man ju också se det då. Men, ja. men vi behöver inte tvivla på att vi är det här med valutaregimen och annat, det tror jag inte, för det står på Wikipedia. Ja, men ja, någonstans i det här då, jag tror egentligen så här att vi har ett läge då vi kan välja att antingen göra det här till den bästa av världar helt enkelt. Ja, och ja, vad ska vi säga? Eller också gör vi ett annat val. Och av vilken jävla anledning skulle det vara egentligen? Det här liksom är motivationen i de här sammanhangen. Och det är när det känns tungt i alla fall. Det vet jag också. Mm. Men det är ju då som, i motgång alltså, som ledaren kliver fram. Och om vi inte ens klarar av att leda oss själva, då klarar vi tamme fan inte av så mycket annat heller. Det är bara så. Då kan man säga så här, då blir vi offer för oss själva och vi faller för allt förr eller senare. Det är liksom den enkla sensmoralen i det här hela tiden och det kommer tillbaka. Det kommer tillbaka. Sverige är fantastiskt. Och det får man ju säga, nu är det fantastiskt. Och ja, nu är det härligt att leva. Så är det. Ja, och naturligtvis då, vi kommer tillbaka till det här. Studiecirklar är en skola i korruption i Svenska Dagbladet då, idag, ledare där. Ja, det är ju för jävligt alltså. Och utifrån Riksrevisionens senaste granskning är det svårt att dra en annan slutsats än att folkbildningen är Sveriges mest korrupta samhällssektor. Och ja, Det verkar väl, om man har då Europas eller jordens största institutionaliserade korruption. Mm. Då verkar det precis som att då vore man ju idiot om man såg till att folk blev självständigt tänkande och ifrågasättande individer. Alltså i det ligger ju paketet att inte ifrågasätta sina egna känslogrunder och värderingar, för då kommer ju individen byta position i det här. Det gäller att folk inte utvecklas alltså. Man måste tänka på det också. Det är inte bara liksom att mörkret kommer bakifrån där. Så tittar man bara på ljuset. Mm. Och till slut skymmer morgondagens moln dagens sol. Mm. För man inte försöker. Det är ju så. Så är det ju. Och ja, som sagt, man får pengar för parmesanost och hämtmiddagar och ja,
lala, sådär. Och ja, det är allt ifrån att det finns inga fakturor, det finns inga kvitton, det finns inga, ja, ingenting alltså. Det är som en stor jävla bankomat, skriver, eller inte jävla, men man ser en stor bankomat alltså. Och Riksrevisionens senaste granskning av studieförbundens kontroll och uppföljning, eller snarare frånvaron av den, innehåller allt från närmast skrattretande till djupt oroväckande alltså. Och ja, sammantaget framstår folkbildningen som en sedan decennier djupt korrumperad samhällssektor. Den, så att säga, vågade slutsatsen att det här möjligen kanske skulle vara tillkommet med just det syftet, i anledning av att man faktiskt inte vill ha en massa individer som ifrågasätter sina egna känslogrunder och värderingar och därmed utvecklas som individer. Det kan man inte, men det, jag ska inte säga vad det beror på, men det ligger ju nära till hands att tro att de här skriftställarna kanske, ja, i alla fall inte skulle förlora väldigt mycket på en liten stunds stilla självrannsakan. Det skulle kunna vara så. Mm. Bara så, alltså, gissningsvis tror jag faktiskt. Och ja, de får alltså 2,4 miljarder kronor per år i statliga och kommunala bidrag. Och de granskar sig själva naturligtvis, för de är oberoende alltså. Mm. Det här med politiken verkar ha gått i här ordentligt då. Ja, det verkar ju speciellt. Mm. Man kan säga att den ekonomiska omslutningen på den folkbildningen är, ja, anmärkningsvärd alltså, med hänsyn taget till situationen i landet, tillståndet, alltså det psykosociala tillståndet. Mm. Man får för, och man ser, som, vad har vi åstadkommit då i det här? Ja, men ja, det är en, liksom, det är procentenhet, någon procentenhet av befolkningen sådär, alltså lite bara sådär. Och sen är det bredare, längre ner då, sådär, längre bak i det här. Så är det ju. Och det är fler då då. Mm. Men så att säga, vad in, den ekonomiska omslutningen på den verksamheten totalt sett, den är ju, ja, som man säger, den är ju vad den är liksom. Mm. Och jämför med 2,4 miljarder, då får man nästan intryck att det kan inte ens vara på så vis att de här verksamheterna strävar åt samma håll ens. Inte det minsta ens, skulle man kunna säga. Å andra sidan kan man ju tacka då för att de har, ja, det var ju rätt så, behöver man säga någonting eller överhuvudtaget, det behöver man knappt vara rätt för det skulle bli, så att säga, i positiv riktning i förhållande till vad som redan har varit då. Ja. Sådär alltså. Ja, det där är ju, ja, det här arbetet då för att motverka felaktiga utbildningar, utbetalningar från välfärdssystemet som regeringen initierat i flera delar av statsförvaltningen, inte är närvarande i styrningen av statsbidraget till folkbildningen, står det i Riksrevisionens rapport. Och den tillträdande regeringen bör betrakta den formuleringen som en beställning, alltså de borde ägna sig åt det här. Och då kan man väl säga då att då vill det väl till då att den här statsförvaltningen och Riksrevisionen har på fötterna för eget vidkommande. Mm. Så är det ju naturligtvis. Mm. Ja, och då är det ju liksom, vill det ju till då att statsförvaltningen får med någon form av vidmakthållet förtroende i det här som nu sker i omvärlden kan verka framgent. Och fan vet hur det är alltså. Men det må ju vara så att det, ja, det är väl inte osannolikt att det kanske är liksom någon form av amerikanskt grundad verkställande insats i det här. Men längre bak ovanför finns någonting annat, och man kan vara helt säker på att när det väl kryper fram i den riktningen, så ja, sådär alltså. Och man ska väl heller inte utesluta den amerikanska militärens samarbete med Kreml i det här inom ramen för det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet faktiskt kan ha varit behjälpliga. Det var ju konstigt, varför stängde de inte av gasen för direkt? Mm. Den där ledningen, den ska stå och gå där i flera veckor nu, säger de. Ungefär lika lång tid som Kristersson behöver för att skapa en ny regering, verkar det som. Mm. Så lustigt. Ja, det är konstigt alltså.
Men det är naturligtvis ingen planering, ingen tanke bakom det här. Och det handlar inte alls om folkbildning någonstans i det här. Och det, ja, vad ska vi säga egentligen? De här delarna som vi har fått lära oss de senaste åren om abolitioner och valhemligheter och... Vad blir det kvar av det? Och det här med miljörörelsen. Var kommer det därifrån egentligen? Var det han förresten Svante i täten för det där en gång i tiden, va? Med klimatuppvärmning och såna här grejer? Det var han, va? Han var ju det, ja. Arrhenius hette han, va? Just det, Arre på Frescati där. Ja. Jaha, och som sagt, Kristersson, han vill ha 2 veckor på sig då, och han ser ut att vara fylld av tillförsikt där, och där får man ju inte tro liksom att han inte begriper vad han håller på med. Det är såklart han måste göra. Man har liksom inte tid och råd eller någonting att hålla på med någon jävla tidsspillan. Det här ska vara klart alltså. Och det finns alternativ eller omfalls planering naturligtvis i den händelse att han försöker skjuta ut sig eller vad som helst. Alltså det här går exakt som det ska och ingenting annat. Marginalerna, de är 0 för att det här ska gå fel nu. Och som sagt, frågan är ju det här med Arctic Sea. Vad var det egentligen som hände där? Alltså? Förr eller senare måste den här komma upp. Alltså. Och så långt var ju som sagt Carl Bildt säker på att det här måste vara liksom en... Det är en resurskrävande insats och det utlämnar ju då alla andra utom stater i princip alltså. Och mer noga räknat så blir det väl Danmark, Tyskland och Sverige då. Ja, det kan ju vara någon gammal dykande finne då, eller jag vet inte, men ja, konstigt det där alltså. Eller då alltså, om man vill ha det här utspelet då kanske för det var jävla skumt det där med Arctic Sea och hela jävla Östersjöflottan drog där ner genom Engelska kanalen. Det var jävla overkill det, för att ta de här trästockarna eller S-300 missilerna. Ja, det där var lite lacho, det får man säga. Ja, miljörörelsen ligger dåligt till, ja. Och tänk om det ligger så till med radioaktiviteten också. Trovärdigheten märker liksom... Och det gör ju väldigt mycket väldigt annorlunda helt plötsligt. Oljeindustrin blir ju lite sådär. För hur var det där med Birkeland och de här 1906? Jag tror jag säger det varje gång faktiskt. Helt otroligt alltså. Christian Birkeland, den där breven. Och sen den där avhandlingen eller... Ja... Forskningsrapporten i alla fall då. Som bara försvann. Och så råkade atomforskningen hamna. Ja, just det. Wallenberg där, ja. Lisa Meitner var det. Just det, hon satt i Nobelkommittén också. Hon fick ingen Nobelpris. Nej, det kanske ser dumt ut, man vet ju inte. Någon hade kommit på att, vad fan är det här för någonting nu då? Ja, vad stod det då? Flyende judinna, Snuvedal och Hitler på jordens största kraft då. Dagen efter Hiroshima. Löpet i Expressen. Oh, vad konstigt här att inte någon har sagt något. Annars hade det ju varit lite smått då, men om det hade funnits kärnkraftverk som var ofarliga, som var stora som en handväska liksom och kunde driva huset. Det hade ju varit dumt för oljeindustrin. Det hade ju varit. Det hade ju varit väldigt mycket som hade blivit väldigt annorlunda, speciellt ur ett maktperspektiv. Väldigt mycket hade blivit väldigt annorlunda det hade det varit. Det är svårt att åstadkomma svält och sånt där då, för har man obegränsat med energi så kan man ju i princip göra vad som helst också. Det är ju det där. Det blir en helt annan möjlighet att driva jordbruk och så vidare och så vidare också. Konstigt. Ja, vi får väl se vad det stannar i. Och det här med att väst
lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Vi brukar ju känna det som ett litet fåtal, ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i. Men det är ju som det är. Och fler länder motsätter sig USAs och väst politisering av mänskliga rättigheter i Kinas Xinjiang. Region i FN. Hur är det med svensk historia i det här och sånt där? Mänskliga rättigheter, slaveri, kvinnlig rösträtt i förhållande till resten av världen. Men de kanske visste någonting om det här med ekonomi och kontroll och sånt här redan då tidigt. Kan det ha varit så? Ja, man vet ju inte egentligen. Alltså, det är ju konstigt alltså. På måndag presenterar USA och en liten grupp västerländska länder inklusive Storbritannien, Kanada, Danmark, Finland, Island, Norge och Sverige ett utkast till ett förslag vid den pågående 51:a sessionen i rådet för mänskliga rättigheter för att hålla en särskild debatt om människorättssituationen i Kinas Xinjiang-region vid rådets nästa session i början av 2023 alltså. Och ja... Samma dag gjorde en representant från Pakistan på nästan 70 länders vägnar ett gemensamt uttalande vid rådet för mänskliga rättigheter för att uppmana andra länder att sluta blanda sig i Kinas interna angelägenheter i regionerna Xinjiang, Hongkong och Xizang. Ja, måste man ställa frågan här alltså. Vilka av de här länderna är det som har blivit exploaterade av västvärlden, tror jag? Och vilka i västvärlden är det som har exploaterat? Är det skitsvårt, eller? Det bara blev så, eller de hade inget bättre för sig, någon av parterna, så därför hände det bara, eller hur var det där? Det gick ingen våld under hela mänsklighetens historia i den delen överhuvudtaget. Alla var bara överens om att det här var det bästa sättet. Mm. Ja, ja. Det är möjligt att det var så. Jag vet ju inte exakt. Alltså, för vi var inte där. Men det känns som att det skulle kunna vara på något annat sätt också. Ja. Det där är lite... Sådär nu alltså. Jag tror att väldigt många ser det här också för vad det är nu. Och det är en stor skillnad mot tidigare. Det är roligt att se att det här tar sig. Medan det å andra sidan är lite ibland halvt, ja, inte deprimerande kanske. Men i alla fall inte så positivt att många ganska så angeläget håller fast i sin egen lyxstolpe. Alltså traskar runt där. Och vad ska man säga... Ja, Irans utrikesminister Hossein Amirabdollahian säger att han, ja, västerländska diplomater i alla fall säger han till att protesterna i hans land inte kommer att destabilisera Iran. Och jag vet inte riktigt det där med finns den djupa staten i Iran? Hur var det där med kuppen mot Mossadegh alltså? Mm. Hur var det när Ayatollah Khomeini kom in där? Efter man beslutade sig för att köra bort shahen. Mm. Ja, jag vet inte exakt alltså. Och i Tyskland väntar nu alla på The Smoking Gun. Alltså, vad är det här för någonting då? Och även i Ryssland rapporterar man om misstänkta sabotaget mot gasledningar i Östersjön. Och Bert Getosten Sundström då, det enda positiva han har sagt om Ryssland är om en getost alltså, menar att man från rysk sida inte vill lägga skulden på någon än, men att man indirekt pekar på att det måste vara krafter som är emot Ryssland som ligger bakom. Och ja, vad ska man säga? Det beror väl på hur man ser det här. Och det här hade ju inte, om det inte fanns krafter som verkar mot Rysslands och den ryska befolkningens bästa, ja, då hade ju den här frågan aldrig kommit upp överhuvudtaget. Nej. Så kan man säga också. Så det beror ju lite på hur man väljer att se på det där bara. Och det här är naturligtvis ännu ett slag mot energiförsörjningen från Ryssland och kan komma att betyda igen då, häpnadsväckande nog, att det blir högre priser på energi i Europa, säger härlig Bert då i morgonstudion på ett förnumstigt vis och grötmyndigt som alltid. Och
Ja, i Tyskland ser man händelsen som ett riktat angrepp mot de här rören alltså. Och i den tyska tidningen Der Spiegel har man även rapporterat om att den tyska regeringen redan i somras varnades av amerikanska CIA om att det fanns tecken på planerat sabotage mot rören. Ja, oaktat vem som utför det här då. Mm. Det kan ju vara så att det blir röd oktober, det kan ni vara helt säkra på i alla fall. Och frågan är hur mycket som ska... Man kan till exempel säga en grej då så här att... man kanske från amerikansk sida ligger bakom det här på ett eller annat sätt med Kearsarge eller vad som helst med drönare och sånt där. Då, som man har talat om att man har övat med och så där. Så det naturligtvis skulle man alltid göra då liksom. Men man avslöjar så mycket man kan då av den operativa verksamhetens... eller kapaciteter i den operativa verksamheten. Det gör man innan då, för då får man bättre överraskningsmoment. Ja, i Sverige kan man tro det, kanske möjligtvis. Och det här med, som sagt, jag skulle säga det där också, men för det här med Arctic Sea, alltså det är lite sådär eljest alltså. De här kaparna då bordade den här kärran eller fartyget då sådär då. I stora gummi, både ribbåtar och märkta polis på svenska. Mm. Ja, om det är säkerhetstjänster försökte de skylla på den öppna verksamheten då. Hur fan hade de tänkt sig? Mm. Ja, jag vet inte riktigt alltså. Mm. Det där med att hur det kommer sig att det stod polis på de där båtarna, det vet inte jag varför man gör annat än att man vill att folk ska se att det stod polis på båten. Och vem kan vilja det av vilken anledning egentligen? Det är jättekonstigt alltså. Mm. Massa sådana här grejer. Mm. Men för att göra den här liksom spelgrejen lite kanske intrikat och kanske få med mer, inte bara miljörörelsen ska till pandemonium här, utan det ska mer saker ner åt helvete där. Och kan man ju säga att kan ju radioaktivitet möjligtvis vara en sån grej också. Mm. Så vem vet, man kanske fått låna lite sådana här S-300 spetsar och skita ner det här, ja, så att säga, rasresterna, sprängresterna då, lite grann gjutit in det i, kanske till och med från början, för de har ju byggt de här någonstans också, slitet till exempel. Behöver man inte köra de där jävla grejerna så långt eller? Nej, man vet ju inte riktigt. För det är ju långt, man får nog säga att det här har gått ganska långt i det här spelet. Och de där har, i alla fall mig vetligen, inte dykt upp alltså. Inte för man skulle tala om det så, om det var på så vis att det var på driven. Men det verkar jävligt konstigt alltså. Ja, men då i alla fall om man använder det så där på det viset, så kommer man ju då, det kommer ju se ut som en snygg CIA-operation. Alltså så, eller snygg och snygg, men i alla fall en CIA-operation sådär, ja. Och naturligtvis så visar man ju då att det är ryskt också då, sådär. Men det blir ju ändå någonstans så att den amerikanska militären har ju sett det här hela tiden, vetat om det här. Det har de ju. Så de kommer ju bara tala om vem fan som är pappa till allt det här. För det är trots allt så, hur i helvete ska man övertyga den amerikanska befolkningen om att de blir lurade i 100 år? Med det kalla kriget och allt. Hur ska det gå till? Jag menar, där satt Lise Meitner, men lika förbannat så sålde man tungt vatten både till Adolf Hitler och till Manhattan-projektet. Men varför sa inte någon av parterna nej för? Någon borde väl ha tyckt, liksom, inte det här lite olika, kan ju lite schysst åtminstone. Liksom. Det blir så jävla mycket dyrare för oss liksom, om vi ska vinna. Ni tänker på, vi ska se vem som har råd att betala mest då, eller bara, ja men, sådär. Ja... Det är ju som det är, och vi vet ju inte riktigt vad liksom riktning. Vi vet ju var det ska landa någonstans, men vi vet inte riktigt vilken väg det tar dit alltså. Det vet vi faktiskt inte ännu. Och det kan ju variera lite, det är möjligt. Jag vet inte om det, ja, det kanske finns några ytterligare händelser i, eller utvecklingsförlopp i periferin eller långt bort eller whatever som spelar roll i det här. Det vet ju inte vi alltså. Hur mycket som måste vägas in i
vår del av utvecklingen i verkligheten just nu alltså. Ja, NATOs generalsekreterare Stoltenberg säger på onsdagen att läckorna i Nord Streams ledning är en aktiv handling av sabotage, alltså det är enligt Reuters då. Och ja, han har snackat med Danmark och så, och ja, om det här med kritisk infrastruktur inom NATO-länderna. Och ja, polisen har upprättat ett ärende kring det här och det har skickats vidare till åklageriet då, och det skriver åklagarmyndigheten i pressmeddelandet på onsdagen, alltså idag. Och ärendet kommer att hanteras av Riksenheten mot internationell organiserad brottslighet som ska besluta om den fortsatta handläggningen. Och det där kan man väl säga att vi kommer konstatera att antingen kommer man ju fram till någonting nu här, eller också blir det som Estonia. Och då kan man säga så här, då har Petra Lund jobbat klart, skulle jag tro. Det gissar jag. Eller också ska man mäta hur långt upp rötan går då, så att säga. Och klarar inte de under att väcka åtal, så ska nog fan hon klara av det kanske. Det vet vi inte heller hur man har tänkt det där. Vi kan inte vara säkra på hur det ser ut i åklageriet, trots att vi, så att säga, där om någonstans borde kunna veta det lite bättre än andra ställen. Men ja, det är noga nu som fan alltså med allting. Jaha, och vad ska vi säga då? Danmarks försvarsminister tror att det kan dröja upp till 2 veckor innan skadorna ens kan undersöka då, på grund av den här hårt utströmmande gasen. Och jag är inte så säker på det, att det verkligen tar så lång tid att tömma de där ledningarna. Så. Och de här turbinerna alltså. Det var Siemens, va, som, tror jag, som hade fördröjningen där. För de inte var service på delarna, va? Eller service på turbinerna, var inte så. Finns det sånt i Finspång? Har de gjort affärer med Ryssland någon gång? Någon gång? Har det kört sin muter där då? Inte? Jo, det har det. Jag tror Ekobrottsmyndigheten känner till det faktiskt. Dessutom. Och det skulle ju kunna vara så att Ekobrottsmyndigheten har öppna case, eller kanske har fått lämna ifrån sig det här då. För det har varit mycket i de här sammanhangen som inte har stått i medierna. Alldeles helt jävla säker på det, alltså. Det är bara så. Jag tror till och med jag vet någon som har varit på förhör i de här sammanhangen och det har aldrig stått en rad om det här. Det kan vara så. Konstigt blir allting. Eller också är det faktiskt en tanke. Fast det är bra planerat, det får jag ge dem alltså. Det måste man ge dem, tycker jag. Och om man lyssnar på de som vet något om det här, så hur mycket gas det finns i rören och hur lång tid det tar innan trycket sjunker, i verkligheten då den att det kan ta 1 eller 2 veckor innan det är tillräckligt lugnt i området, så att du kan se vad som har hänt alltså. Och ja, eller också tar det så lång tid man behöver. Det kan ju vara så också. Det kan man inte vara säker på. Det kan ju ta så lång tid som du behöver. Och han behövde 2 veckor han också, Kristersson där. Ja, och då är det i alla fall oktober. Och dörren. Massa saker ju. Den 17 där också var någonting. Ja. Lite Q och sånt där alltså. Ja, och ja, de här läckagen visar inga tecken på att avta. Nej, det är ju som sagt ett oförändrat flöde sedan igår, och det har varken avtagit eller ökat, sig i kustbevakningens presstalsperson Mattias Lindholm. Och man ser inte att man behöver göra någonting egentligen, utan det är stabilt bara, och med de säkerhetsåtgärder som vidtagits, alltså miljön kommer inte gå till helvete alltså. Läckagen förekom på 3 ställen, alltså läckage 1 på Nord Stream 2 upptäcktes på måndags eftermiddagen efter ett plötsligt tryckfall i ledningen. Måste inte det vara själva operatören av ledningen som upptäckte det då? Varför stänger man inte av allting för? Eller gjorde man det? Och så fortsätter det bara att trycka på. Okej. Hur går det där till egentligen? Ja. Jag vet inte. Det är konstigt alltså. Det är konstigt alltså. Ja. Och jag vet inte heller alltså.
det är ungefär samma sträckning på de här då, då. Och ja, ett av läckagen har enligt svenska regeringen skett i svensk ekonomisk zon och två i dansk ekonomisk zon nordost om Bornholm. Det heter nordöst, det heter nordost till sjöss alltså. Svenska, danska och norska institut som övervakar seismologisk aktivitet meddelade under tisdagen att man registrerat två kraftiga undervattensexplosioner i området vid läckagen, som även överensstämmer i tid då för läckornas upptäckt då alltså. Och ja, man säger att från kustbevakningens sida, alltså det här är ingen fara. Och då undrar jag vad miljörörelsen, varför inte de säger till kustbevakningen och slutar ljuga? Det här är ju jättefarligt. Ja. Det är ju inte utan att man får liksom, det är lite sådär spegelbild på 9-11 liksom. Man har 100 olika anledningar till varför det där inträffar. Allihopa är lika sanna. Ja, lite grann som antalet omkomna, eller de omkomna på Estonia verkar vara samma pryl av modus operandi. Man väver in och sen får man då den här ifrågasättande skaran som ändå trots allt då existerar. Då börjar de naturligtvis tjafsa om vilken anledning som är mest egentlig eller huvudanledningen till det här. Det är perfekt. Får man lite splittring i den delen också. Kan de sitta och skrika åt varandra. Ja, jag vet inte. Det verkar liksom sådär. Som sagt, jag är mycket intresserad av när Arctic Sea-lasten tog vägen alltså. Och Linde har ju då under dagen inkallat det säkerhetspolisrådet där representanter från myndigheter och statsråd ska diskutera händelserna. Och ja, det här är ett angrepp. Det här är inte ett angrepp mot Sverige, alltså, eftersom det inte skett på svenskt territorium, säger Linde då. Och ja, vad ska man säga? Och så låter det inte riktigt i USA. Där säger man ju det här är en direkt krigshandling då. I och med att det är ryska ekonomiska intressen i form av gas då som rör sig i de här ledningarna. Och det är jävla starka ord alltså. Nu, det är inte så mycket dramatik i det här. Och Marcus Oskarsson har flaggat upp för kärnvapen. Vad fan vad det är konstigt i tiden alltså. Livsfarligt. Min kajal rinner. Eller mascaran. Ja, som sagt, och Ann Linde bekräftar att USAs utrikesminister Antony Blinken har utlovat amerikanskt stöd med anledning av gasläckorna. Och i någon mån så, jag vet inte om det räcker att skicka liksom militär materiel. Det kanske inte är grejen. Vad är det de kan skicka? Vad är det? Pengar? Nej, det är inte fan. Alltså till oss? Nej, det tror jag inte på riktigt. Det kommer inte gå hem. Nej, då kommer de bara säga sådana saker som stil med att vad fan, Ericsson och en massa jävla företag de där, liksom, vi betalar till dem också. Nej, det går inte. Det tror inte jag är någon bra idé. Alltså. Men militärer, det har de inte så många i alla fall. De ligger jävligt dåligt till nära Ryssland. Där. Så det kan de nog tänka sig att ställa upp med. De har ju varit här många också och övat på transporter och sådana grejer. Så det passar ju bra faktiskt. Som sagt, försvarsminister Peter Hultqvist, socialdemokrat, han ja, säger i P1-morgon att han ser allvarligt på de här konstaterade läckorna i de här ledningarna. Alltså, och det är därför det har vidtagits åtgärder, alltså det här allvarliga händelse, både från den danska och svenska sidan, framförallt då med närvaro av olika marina fartyg där vi har kustbevakningen närvarande, säger han. Och man följer den här händelsen väldigt noggrant. Och man har då mellan danska och svenska marinen etablerats kontakter, och den danska marinen är, så vitt jag känner till, inte välutbyggd i vart fall alltså. Det går inte hem riktigt där i stugorna på samma sätt alltså, även om det finns en hel del gamla royalister som tycker det är fint med militärer i paraduniform alltså så. Men jag vet inte, med krigandet har de en del. Det var rätt mycket kring det här med Makedonien och Kosovo och de här grejerna. Alltså bland den danska civilbefolkningen. Och jag kände en psykolog, Marie heter hon. Hon hade pysslade med rehaben, om vi ska kalla det, mentala rehaben av de här individerna. Det där tog jävla dåligt alltså. Alltså de människorna som hade varit i de här konfliktzonerna, alltså, det hade satt några jävla spår alltså.
Och det kan man väl säga, alltså dansken är ju på sitt sätt rätt så annorlunda formaterad än övriga världen sådär. Mm. Och det är klart att det finns ju rätt mycket excesser av dansk natur som, ja. Men vi är ju otroligt likartade på det, även om vi tycker att de är, ja, vi säger sånt som att man ska aldrig göra affärer med danskar och såna grejer och så. Mm. Ja, det är lite udda där får man säga. Men å andra sidan så kan danskarna säga en hel del egentligen som de, några vet om i Danmark, men som inte alla vet om. Men man kan ju, och så man får börja ända bak där vid 1864 och den här lilla finten man gjorde på den danska befolkningen som tyckte det var en fin idé att hoppa på Schleswig där alltså. Mm. Ja, det var ju det alltså. Ja. Dieter Monrad. Mm. Biskop, hur fan. Fanns det kyrkans män på den nivån i parti och minut i Skandinavien? Hur många fanns det egentligen? Mm. Ja, ja. Vatten är ett farligt gift som omger Visby stift. Ja, hur var det där med svenska kyrkan i utlandet och Visby överhuvudtaget i de här sammanhangen? Kanske. Ja, Slite hamn. Ja, man vet ju inte. Finns det några ledningar i anslutning till det där, tror jag? Jag vet inte det heller, för det verkar ju vara något som Carl Bildt tycker är väldigt roligt i alla fall. Och som sagt, ja, huvudansvaret i det här har Sjöfartsverket och Kustbevakningen och Sjöfartsverket och Estonia och så vidare i all jävla oändlig oändlighet. Alltså det är... Man vill inte tala om vem som kan ligga bakom det här. Det är naturligtvis bra att man inte gör det nu, men, och absolut kanske bra att Hultqvist ger fan i det. Och som sagt, det här med att publicerade då att CIA i veckor har varnat för det här då, ja, Victoria Nuland har sagt att det här ska liksom upphöra, va, om det händer något i Ukraina, typ som en litet, ja, ett litet intrång där då. Mm. Joe Biden sa också en sån här ganska grej. Det verkar ju på något vis ändå att de inte skulle vara så att säga vidtalade om utvecklingsförloppet och vad som ska ske i det här. Och få liksom en, ja, kravframställan helt enkelt riktad mot sig. Att nu gör du så här alltså. Vi har en annan idé om hur vi kan göra annars. Får du bedöma det här. Alltså börjar du snattra och snittra så har vi det geofensade har vi haft i 100 år liksom. Mm. Ja, hur kan det här egentligen fungera? Kan man bara köra det här vind för våg från höften? En dag kom man på att man vill ha en president. Liksom. Eller kom någon på att han blev president. Han visste knappt att han var med på valkampanjerna. Så något övrigt fanns det inte kring det här. Nej. Man kan väl säga så här att det här är ju mätt alltså ordentligt på en otroligt bred front. I alla fall ett par decennier nu. I alla fall ett par. Mm. Helt jävla säkert. Så är det på så vis. Jaha, och ja, vi har ju den statsledning vi förtjänar. Såklart. Och i det här läget som vi befinner oss nu så får man nog nästan säga så här då att det kan det vara på så vis att den djupa staten svalde ett bete här alltså på något vis. Och att det här är någonting som ska utvecklas på en rad olika sätt för att bli en obotlig cancer för Stockholmsbyråkratin. Kan det vara så? Jag vet inte. Jag tror att ni vet. Och jag vet att ni vet vad ni vet. Därför att jag vet samma sak. Ja, så är det faktiskt. Spännande alltså. Spännande. Och som sagt, Biden utlovar Blinken utlovar stöd efter det här lilla gasläckaget. Ja, ja. Och vad kan det bli av det där? Kan det bli ökad militär närvaro i regionen alltså, jag tror. Mm. Ja, för de här historierna, rättsliga historierna i USA, det verkar ju på något vis ändå vara så att det enda som fanns att tillgå i det här när man så att säga hade konstaterat att maktdelningsprincipen ja, faktiskt hade blivit genomkorrumperad.
Kan det vara därför man ställde militären utanför som opolitisk? Kan det vara det? Och minsta antydan till politisering i militären är noterad på en gång. Det vet man är någon form av helig plikt. Det kan vara därför som amerikanska befolkningen ser på sin egen militär som någon form av moraliskt föredöme oavsett vilken skit de begår utomlands. Kan det vara så? Kan det vara så att den amerikanska konstitutionen aldrig skulle hålla för att den amerikanska militären blev eller föll totalt i befolkningens medvetande moraliskt? Ja, det måste bli på ett sätt här nu. Alltså. Det kan inte bli på något annat sätt. Och det kan bara bli den amerikanska militären som blir garant för västerländsk moral i det här till slut. Ljuset kommer visserligen från öster, men det är mörkret som kommer bakifrån. Mm. Man kan säga att österlandets moraliska göranden och låtanden är vad de är, och man har ju naturligtvis på ett brutalt vis försökt lägga sig i andras inre angelägenheter för att råda bot på den här det här moraliska högmodet, alltså det här med att man ska liksom göra rätt och ha, och naturligtvis blir man anklagad för att kanske inte Sverige ska uttala sig det här. Jag vet inte om de här dårhusen under 1900-talet, om det var någon sådär moralisk humanistisk förlaga för bättre att förstå. Alltså var det så? Jag vet inte. De här experimenten, eugeniken, eutanasin, rasbiologin. Och så, alltså de här prylarna, jag vet inte. Varför är det inget annat land på jorden som uppfann det här så tidigt? Vad kan det bero på? Det vet man ju inte riktigt, faktiskt. Det är lite märkligt nästan det där. Och ja, den danske utrikesministern, inte han som heter Jeppe Kofod, ja. Kofod. Det låter ju som en, så att säga, en, ja. Man får vara glad att det inte är finansministern i alla fall. Då hade det låtit ännu värre, men annars vet jag inte alltså. Ja. Och som sagt, bara Ryssland kan tjäna på ett sabotage, säger man i flera medier. Jag tror bland annat Svenska Dagbladet tagit upp den här artikeln då. Och som sagt, det är ju då frågan om man ska motivera insatserna av det här medel i tillvägagångssättet. Alltså, ja, har man bara sprängt det här rakt av? Är det det som är poängen för att lägga skuldbördan? Eller tänker ta med några synergieffekter som säger att det här med miljön, alltså det är ju helt mors. Men det här är ju liksom enorma mängder. Det har ju börjat höras på radion redan att, får jag meddelanden om, ska jag inte lyssna på det där, men alltså så, de tar upp det nu alltså. Och det är klart att miljörörelsen nu kommer ju få en oerhört motgång i det här. Och klimataktivismen kommer dö sotdöden förtroendemässigt på kort tid alltså. Och då är det väl kanske lite praktiskt då, när man ändå är i farten i den meningen då, att man dessutom ska tala om för den amerikanska befolkningen att den djupa staten faktiskt existerar, och att dessutom är det så att telefoner har varit ganska viktigt, och dessutom behöver man ström i ett samhälle alltså. Och då är inte jag så alldeles övertygad. Man har redan fattat i alla fall på amerikanskt håll att det här med att ett svenskt företag ska kontrollera alla amerikanska nödsamtal, det är så där alltså. Det är ingen given succé så rent opinionsbildningsmässigt, det är det inte. Nej. Och jag vet inte. Men vadå styr till det kalla kriget? Alltså de måste ju lägga tillbaka bollen någonstans i det här. Det måste ju dit när det hemma, och det går ju inte att kränka liksom, så att säga, den amerikanska stoltheten hur mycket som helst. Och de har i alla fall inte blåst den amerikanska militären. De militären har ju faktiskt bara gjort vad de har trott var rätt då. Kommer i alla fall komma undan då rent resonemangsmässigt med. Det här är ju en rätt så speciell spelavslutning, det måste man väl ändå tillstå. Alltså det är ju inte, det har inte hänt så många gånger om man säger som så då. Och bara Ryssland kan tjäna på det misstänkta sabotaget mot
gasledningen i Östersjön, det säger folkrättsprofessorn Mark Klamberg. Och Klamberg kanske, jag vet inte. Sådär, men ja, som sagt, han har väl skäl till att bete sig som han gör, antar jag. Och det skapar, som jag ser, en distraktion från huvudkonflikten i Ukraina. Vårt fokus flyttas nu mot Bornholm och området där omkring, säger han till radion. Misstanken om att gasläckorna i Östersjön kan handla om sabotage tätnar efter uppgifter om att det ska ha skett explosioner på havets botten, alltså. Och ja, och läckagen visar inga tecken på att avta heller, och det är ju liksom bara som det är, va? Och man kan ju konstatera någonstans så här att någon ska ha skulden. Så är det. Någon ska skuldbeläggas. Hela världen väntar på det här. Det finns rättsliga instanser som det ibland tycks handla om i geopolitik. Eller geopolitiska sammanhang, det vill säga det svenska rättssystemet där, Robert O'Brien och sådär. Verkar vara en del till i det här, alltså. Och så sen Camille-rörelsen. Och så kommer Oskarsson in på banan här med kärnvapnen. Helt en passant samtidigt. Så det liksom finns på näthinnan hos publiken. Verkar på något vis som att det är koordinerat. Man får nog inte tro att det ska gå liksom och det här koncentrationsspannet, och ni kommer ihåg det där med de här korta klippen på biltelefon liksom, och så de, ja. Först var det utanför. Då var de 2 minuter långa. Sen blev det bilkörning, då ledde de upp till 10-15 minuter. Sen blev de stillastående utomhus ofta. Då blev de 45 minuter långa. Och så vidare så här. Det verkar som att koncentrationsspansträningen är viktig också. Och när man ska ner bredare på djupet i det här, så att säga, eller bredare i fiskstimmet bakåt, så här, då får man kanske ta kortare. Då måste man krympa ihop alla de här sakerna och lägga dem så att de hamnar på näthinnan samtidigt, så att det går liksom inte att tro att man ska processa fram dem tankemässigt eller skapa den processen tankemässigt. Man kan inte sitta och föra den här typen av resonemang när man pratar med någon som aldrig hört talas om de här frågorna och de här typen av parametrar, ifrågasättanden, för att tala om terminologi, tankesätt, kort sagt. Det går inte. Vi måste göra som vi gör. Och därför har vi haft så fin folkbildning i det här landet. Och där kan man väl säga så här att anslagen till folkbildning behöver i alla fall inte minska med någon större nackdel om man bara riktar verksamheten som den borde varit riktad från början, men uppenbarligen inte var av en eller annan anledning. Jaha, och ja, som sagt, en annan möjlig konsekvens för att försvarsmakten i Sverige nu disponerar om sina resurser, det vill säga de få piloter som finns då, ja, inte vet jag liksom, hur var det där egentligen? Löneslavarna helt enkelt. Det i sig ses som en vinst enligt Klamberg då för Ryssland i de här sammanhangen. Jag vet att man ska inte säga sånt där, men ja, man kan inte låta bli, för han måste ju ha gjort något dumt eftersom han hamnar i en situation där han hamnar. Han är tvungen att uttrycka de här sakerna. Det kan han inte rimligtvis tro ska lända honom till heder i vad som kommer. Så är det ju naturligtvis. Det kommer inte att göra det. Och ja, det är ju som sagt, det är speciellt helt enkelt. Och de här åklagarmyndigheterna naturligtvis, ska de prövas nu? Jag menar, hur ser det ut liksom om hela världen har fått för sig att det här är en riktad insats liksom? Och sen lägger åklagarmyndigheter, det finns ju liksom ingen stoppspärr på det här liksom. Det är av geopolitisk signifikans som jag hoppas verkligen att alla inser nu, alltså vilket. Och jag var liksom lite lätt upprörd igår då och avhöll mig från att vara, eller ge uttryck för, om jag
just då kände liksom, jag tyckte det här kommer ju bli liksom, det kan ju utvecklas till vad som helst alltså. Så, bokstavligt är så alltså. Ja, det är ju så. Nu finns det utrymme för det ena och andra. Och skulle det visa sig då när USA säger att nej, men vi har inte gjort något, eller det är de som har sagt åt oss, eller hur man nu väljer att spela ut det här. För det handlar ju om att få en tillräcklig exponering för att riva den djupa statens verksamhet för tid och evighet. Och då måste man ju ner på djupet historiskt också. Det går ju inte liksom bara att nu griper vi dem där och så skickar vi dem till Gitmo liksom. Och sen så tror vi att hela förvaltningarna i alla länder blev jätterena av det. Jaha. Alltså, så det var liksom inget bra resonemang från början där. Men förklaringen skulle vara så lång och ja, det skulle bara bli massa krångel av att resonera på det sättet. Så det var, vi körde inte så. Ja, det, ja. Och många gör sig naturligtvis lite, eller ondgör sig kanske man inte ska säga, men ja. Och tycker liksom att åklagarkammaren är, så ja, som sagt, vi har ju det vi har, vi får se vad det klarar av att stå för. Man måste ge dem chansen också i den mån man nu inte har belägg för att det här är genomruttet. Det går liksom inte att sparka folk hur som helst på oskälig grund där. Och det måste man faktiskt, ungefär som man har gjort i USA, folk måste få chansen att kamma till sig och också säga, ja, nu förstår jag det här, det förstod jag inte då och så vidare. Och, så här, och det gör ju mig liksom inte till världens mest lämpliga, men nu vill jag i alla fall försöka göra det rätta i det här. Och i den mån jag har gjort saker som, ja, inte på något vis kan faktiskt förlåtas eller motsvarande, ja, då är det ju så, då får jag ju stå för det naturligtvis. För jag menar, en uppriktigt sökt förlåtelse ska ju alltid ges liksom, det är liksom ingen diskussion. Men då förklarar man ju ner till saklig grund varför man har gjort och agerat som man har gjort och vilka rationella överväganden som ligger till grund för vad, vilka känslogrunderna och värderingar man har utgått ifrån, har det varit allas bästa som verkligen har varit syftet här, eller har det möjligtvis varit något annat. Ja, och så vidare. Ja, men det där förstår ni ju sådär. Och vi tog upp det här idag med, här, och vi skrev på temat flod till in på bara benen, och det handlar om helgonet Sankt Bartolomé och historien bakom det här Sankt Bartolomé då, den svenska kolonin där alltså. Det är lustigt det där, konstigt. Och där har man finns det en staty då från 1500-talet där. Och ja, jag vet inte. På den tiden långt bak, då var ju Bo Jonsson Grip både död och begraven, höll jag på att säga. Ja, det var i princip Vasatiden den där gjordes då. Och det kan man ju tycka är lite, ja, när började, och sen började det liksom stormaktstid där, började på 1600-talet där. Gustav II Adolf och Göteborgs bildande. Det här med handeln i Göteborg var intressant, och det har att göra med den här handeln i Göteborg. Den har att göra med den här handelsplatsen Sankt Bartolomé, alltså kolonin alltså. Slavhandelsplats alltså. Det verkar liksom på något vis som att amerikanska medier eller människor i USA någonstans är det här på spåren. Och det kan man väl säga, alltså här fältet ligger ju öppet för att vi ska göra vår insats, och då får vi inte heller gå ner oss i det här träsket med, ja, om vi ska säga så här, vidlyftigheter. Det är ju självklart att vi inte ska hålla på och ägna oss åt, utan vi får helt enkelt göra våra korstabuleringar så vittomfattande som möjligt, alltså beskriva en så stor del och sen kanske som möjligt av det här. Den övergripande, the bird's eye view, måste vi liksom 23 000 fots höjden alltså. Sådär. Och inte pilla ner oss i för mycket detaljerna. Det skapar skygglappar. Det gör det. Det gäller att hålla blickomfånget så obegränsat som möjligt. Ja. Det eviga lidandet, ja. Upplysningen har bara börjat. Det är ju så, faktiskt. Och som sagt, Halse Gabbard ska samla ihop återstoden av det demokratiska partiet. Och
de säger ju i gemen nu att ja, tjena, liksom, vi kan inte göra någonting och här är Putins fel allting och så. Och Tulsi Gabbard framhåller faktiskt att ledarna i USA och europeiska ledare är de som driver på och finansierar det här Ukraina-kriget. Alltså, så de har en jävla hävstångseffekt för att kunna driva på en vapenvila. Det är ju liksom inte mer än det. Alltså. De kan ju bromsa det här då och säga nej, men vi vill ha tvinga Zelensky till det här och vill han förhandla fred, ja då vill det nog fan till att man kommer till förhandlingsbordet från rysk sida. Det kommer ju se hur dumt ut som helst annars. Det är ju det lilla abret alltså i det här. Men det gör han inte. Nej, vad konstigt. Vad beror det på? Beror det på att de amerikanska och europeiska ledarna faktiskt inte vill ha fred? Nej, det kanske är det. Och det skulle ju börja liksom med Ukraina där på något vis. Och sen skulle det liksom med kraften från det amerikanska valet och den här stingoperationen. Då skulle det här slå in då. Och sen är det naturligtvis en jävla massa parallella utvecklingsförlopp i det här. Som tar vid och verkar. Ja, det är lite speciellt alltså. Så det är ju frågan om de verkligen ens vill ha det, alltså fred och välstånd. Det verkar ju inte så. Det verkar ju inte så. Konstigt nog alltså. Och ingen kontakt med Gazprom trots att endast de kan laga det här. Eller genom, ja... Regeringen har inte varit i kontakt med Ryssland efter läckorna i Nord Stream och trots att det bara är ägaren som, till ledningarna som kan reparera skadorna har regeringen inte heller lyft luren för att samtala med företaget. Det var vi på då i olika chattar igår att man måste liksom tänka lite här nu. Men hur kommer det sig? Men det säger ju massor helt enkelt. Så man utifrån det då kan dra en massa vidare slutsatser också. Så det kan bara vara på vissa givna sätt i förhållande till en sån parameter. Det är ju helt självklart alltså. Och ja, vem egentligen? Ja, vad ska det landa i? Ja, det här är konstigt. Eller inte så konstigt alls. Nej, faktiskt. Ja. Ja, och som sagt, där kommer herr Nyström in i bilden. Och det kan jag skriva under på då som gammal invasionsförsvarsofficer då. Så kan man väl säga så här, det spelar ingen roll om det är 80, 90, 00, 10 eller 20-talet. I tv står ändå Carl Bildt och pratar om undervattensaktivitet i svensk ekonomisk zon. Så det är ju helt rätt alltså, det är en sammanfattning. Det är ju lite sådär halvspeciellt alltså. Det är, ja... Som sagt, 40 bast. Tjusigt. Nej, jag vet inte. Alltså. Man får nästan en känsla av att det är planerat. Alltså. Ja, det får nog... ja. Borrell, EU, det är ingen tillfällighet. Nej, det är klart att det inte är. Men vem som gör... vad i detta just nu. Det vet inte vi. Några vet det. Men de vet kanske inte spelordningen över. Alltså den absoluta överblicken, den finns på ett ställe. Det finns i en dator. Så. Som har lärt sig själv en massa saker. Som kan en del om mänskliga preferenskartor, mänskliga värderingar, mänskliga reaktioner, mänskligt tankesätt. Det blir mönster. Det är så. Ja.
USA hoppades att de hade tillräcklig makt och inflytande för att tvinga världen att isolera Ryssland. Alltså. Och det visade sig vara svårt att genomföra den här idén. Inte bara i Europa utan även utomlands, skriver den amerikanska tidningen The American Conservative. Och ja, vid det här laget har alltså Ryssland gått om Saudi som näst största leverantör av råolja till Indien. Och ja, det är väl som största leverantören av olja till Kina. Mm. Det är ju som det är här nu alltså. Och det här med priser, valutamarknaden. Mm. Betalningsmedlet. Mm. Det hänger ihop alltså. Det går liksom inte att angripa en sak, för då kommer en massa andra saker reagera. Det är ungefär som att försöka komma åt strukturen hos den djupa staten. Och så lämna, ja, man gör i USA och så lämnar man Kina och Ryssland och alla de här Indien och så vidare. Mm. Och så tror man att det fixar sig, att den djupa staten i de länderna inte kommer blixtsnabbt organisera om den här situationen i USA. För de har ju haft användning för det här för sin verksamhet i sina länder där de sitter. Mm. Då är det verksamhet som gynnar den djupa staten i Indien och så vidare, i Kina och så vidare, som den djupa staten i USA ska bedriva. Mm. Det är ju liksom ett spel med synergieffekter hela tiden, fast det är liksom mer det omvända, ungefär som att det uppdagas nu att Joe Biden faktiskt har tagit emot massa pengar via sin son då, Hunter Biden, från kinesiska och ukrainska intressen och så vidare så här. Mm. Det gäller att tänka till här helt enkelt nu. Ja, och vad ska vi egentligen säga? Så det, Washingtons försök att isolera nationer som utmanar hegemonin då, har ironiskt nog fått målstaterna att vända sig mot varandra och skapa en gemenskap av isolerade nationer. Det vill säga, USAs ansträngningar bidrog till bildandet av den mycket multipolära världen vars uppkomst Washington lovade att förhindra. Ja, de verkar ha blivit spelade helt enkelt. Det här beteendet blev framtvingat. Kan det vara så med den här gashändelsen också? Kan det vara liksom en del av samma mönster som innehåller en rad olika frågor och parametrar? Och nu kan man ju inte ens med bästa vilja i världen säga att det går händelseutvecklingen, den geopolitiska händelseutvecklingen går bort från Sverige. Nu måste man ju till och med som svensk börja tycka liksom att, och när man som Nyström säger det här, liksom, det spelar ingen roll om du säger 80, 90, 00 eller 10 eller 20-talet. Här står Carl Bildt och snackar om mystisk undervattensverksamhet helt enkelt. Mm. Ja, ja, men så är det ju. Så är det ju absolut. Alltså. Ja, det är fantastiska tider helt enkelt, som Tor Modén skulle sagt. Och när Polen då, så här, på tisdagen igår alltså, invigde en ny pipeline som ska transportera gas från Norge genom Danmark och Östersjön. Och är det här verkligen en slump då? Alltså, samma dag som världen får reda på sabotaget av Rysslands Nord Stream 1 och Nord Stream 2. Alltså, vad är det som händer egentligen? Och, ja, det där är ju jättekonstigt. Och det här är alltså samtidigt som ukrainer från Luhansk, Donetsk, Zaporizjzja och Cherson då, de röstar i ett överväldigande antal för att bli ryssar alltså. Och är det här en tillfällighet alltså? Ja. Och så kommer alltså den här pipelinen dessutom, alltså, som ska transportera gas då också. Är det verkligen en slump allt det här? Eller finns det någon planering i det här på något vis? Det, jag vet inte riktigt där alltså. Udda helt enkelt. Och ja, vad ska man säga? Det finns åtminstone en framstående polsk medborgare som anser att USA förtjänar beröm för att ha saboterat Nord Stream-ledningarna. Den tidigare polska försvarsministern Radek Sikorski, som helikoptern alltså, som råkar vara gift med Ann Applebaum, en entusiastisk nykonstnär som maskerar sig som journalist, twittrade följande när han fick reda på att Nord Stream-linjerna, eller ledningarna, var kaputt då. Tack USA alltså. Och ja, det där är liksom
Polen tycker det var bra det här, alltså det vet inte jag om man ska tycka är seriöst eller, men också är det ju seriöst, men syftet är lite annat om man kanske, alltså uttrycka den där typen av känslor. Är det liksom statsmannamässigt? Får inte det liksom, får man inte sådär lite Sanna Marin-vibbar eller Mona Sahlin-vibbar? Liksom, jag är ingen, vad fan har de var för någonting? Jag är ingen någonting. Raggartacka från Solna eller Sumpan var inte det hon sa. Nej men då, vad fan var hon? Jag har ingen, ingen bedragelse. Det var väl det med något kort eller något, eller var det, någon, var det när, med det här livvaktsintyget eller... Det var ingenting med Bosse på hemmaplan i alla fall. Mannen i fråga som hon är gift med. Ja, ja. Hur som helst, det är samma. Och ja, det här med polackerna där. Hur har de förhållit sig egentligen till EU på senare tid här? Hur förhåller de sig till Tyskland egentligen? Och det här är ju någonting som är lite udda alltså. Och Warszawas roll i de här sammanhangen och militära förnödenheter och de här planen som man har levererat till Ukraina och så vidare. Mm. De har inte så mycket att göra alltså. Ja. Det här med Tyskland då till exempel, för Tyskland ingår ju någonstans i NATO. Ja, som, om inte annat ska de hållas nere alltså för att hålla Ryssland ute och så vidare här. Så vet vi att det är. Mm. Men ja, bryr sig Polen om det här tror jag. Mm. Men sa inte de någonting om, var inte någon jävla räkning som de skickade över? Var det inte det? Jag tror det. Det här med, ja. Och sen vet du fan om det här med birkerna och sådär, det är konstigt alltså. Ja. Och fanns det inte någon sån här dödskalle gäng också där? Ja. Jag vet inte fan alltså, det här med klanen Brzezinski alltså, det verkar ju vara lite konstigt. Som finns ju i Ljungaverk dessutom. Så. Ja, tror någon det. Ja. Mm. Ja, som sagt, 1,3 biljoner dollar var det ju då de ville ha. Och det låter ju rätt, ut som rätt mycket, låter som mycket pengar alltså. Mm. 13 biljoner alltså, kronor. Mm. Lite drygt alltså numera också. Ja. Och det var det här med nazistisk och tysk ockupation alltså det, ja, efter 83 år, efter världskrigets början alltså. Mm. Ja, det där är ju liksom väldigt, väldigt konstigt alltså. Mm. Och som sagt, CIA varnade det här tyska regeringen. Vilken konstig grej. Speciellt nu i efterhand när det blev så här. Då var det en konstig, ännu konstigare grej. Innan det inte hade hänt något, ja då... CIA står ju för vad det står för liksom numera. Det börjar folk förstå. Ja, jag vet inte alltså. Det där är ju lite speciellt alltså. Får man nog tillstå i alla fall. Och 1,1 miljarder dollar hastigt och lustigt från USA till Ukraina alltså. Och ja, vad ska man säga? Det verkar som att det blir en massförstörelse av vapen med tiden. Mm. Det kan ju vara bra. Det där med vapenfabriker, alltså, är det någonting man skulle vara lite återhållsam med kanske? Jag vet inte. Det är ju lätt när man organiserar de här och bara korrumperar organisationen, så blir det ju väldigt, väldigt många vapen som börjar röra sig om man har så att säga rätt ingångar eller angreppsvinklar på det här. Jaha, och Five Eyes-medlemmen Nya Zeelands premiärminister tycker att man ska ha globalt eller global censur då för att motverka disinformation. Jaha. Ja, vad ska man säga egentligen? Jag vet inte om det är liksom, ja,
ett globalt censursystem. Mm. Ja, de flesta ser ju vad det här är och ja, några i alla fall vet ju att det är en Five Eyes-nation. Några av dem vet att det moderna krigets beståndsdelar är vad det är. Det är lite informationshantering och sen är det lite ekonomi och sen är det pyttelite del då kinesisk militärverksamhet. Ja. De här går att spjälka upp i delar. Så det finns inte så mycket utrymme kvar för vidlyftigheter längre. Och om man krymper ihop det här så att människor ska kunna se bilden på näthinnan av olika utvecklingsförlopp parallellt. Mm. Det får inte dra ut på tiden för då är det som var på sidan innan man glömmer bort alltså. Så, och det är det som är själva metoden i optiken alltså. Jaha, och ja, någonstans så är ju Mellanöstern en sån, ja, 100 år av helvete alltså, som västvärlden har implementerat där nere för att kunna exploatera den regionen. Och människor där nere har ju knappt haft en aning om vad de har varit utsatta för. Nej. Så är det ju alltså. Mm. Som sagt, det är bara en statsaktör som kan ha genomfört det här, säger Carl Bildt alltså. Och det belyser ju faktiskt då hur, alltså säga, sårbara alla de här undervattensinstallationerna är, alltså pipelines och kablar alltså, och som det moderna samhället är så beroende av alltså. Ja. Och det kan ju i sig faktiskt ha en viss betydelse. Det här med att man inte ska kunna hamna i en utpressningssituation från enskilda vinstmaximeringsintressen. Det kan inte liksom vara så att det här, om resten av Europa är beroende av de här piperna då. Mm. Så går det ju inte att enskilda vinstmaximeringsintressen sätter, att de kan sätta stopp för hela kontinenter på det här viset. Med de här jävla atlantkablar och annat då. Och är det riktigt okej alltså? Så hur stort ska ett enskilt vinstmaximeringsintresse, eller hur stort ska ett enskilt ägande eller en enskild kontroll få vara eller bli inom ramen för ett land ens? Det kan man fråga sig. Det är faktiskt så. Det är viktigt att tänka på nu i det här läget. Och i och med det här kan man väl säga att kablar blev då ett lovligt villebråd i de här sammanhangen. När Carl Bildt säger sådär. Då är det ju många. Och det kan man väl säga liksom först som sist. Att om nu många av de som tycker Carl Bildt var bra och sådär kanske inte tycker det längre. Så ja, kan de i alla fall, han gjorde i alla fall det där. Men nu, ja. Så nu kan de liksom lämna lite grann också. Rent mentalt alltså. Själva. Och månne Calcutta som ingress är ju kanske lite udda med K då och dubbel K alltså. Och juristerna hade hemlig kontakt med misstänkt Oisin Cantwell i Aftonbladet, och det handlar om att en av Sveriges mer kända advokater får inte längre vara försvarare i en mordrättegång. Och varför upprätthåller jag mig hela tiden? Jo, advokater är ju en viktig del av rättssystemet, och svensk advokatyr är någonting som tillhör det svenska rättssystemet, vilket i sig då är föremål för internationell granskning och betraktelse sedan en rätt så lång tid tillbaka. Och många utländska jurister undrar ju naturligtvis hur fan är det ens möjligt liksom, det här med spårbarhet. Nu är det egentligen med de här valen i Ukraina, varför är det inte massa tjafs som valfusk då nu? Om det är sådär, det är riggat i teater, säger man. Har de inga valsedlar som de har räknat? Eller vad fan menar du liksom? Eller har de det, men det kanske inte går att kolla vem som har röstat? Så kanske, de kanske inte har signerade valsedlar som med verifierade signaturer. Kan det vara så till exempel? Och därför vill man inte ta upp det där, för då
kommer det fram någon annanstans att... Kan det vara så? Jag vet inte. Det är en bluffgrej i alla fall. Ja. Ja, men då är det väl bara att tala om vad som är bluff om man vet att det är en bluffgrej. Mm. Och sen är det bara att leda det i bevisning. Mm. Ja, men vad står där och skrika att det är bluff? Det fick ju inte Donald Trump göra. Men här får man göra det. Aha. Här gills det. Men då gills det inte. Kan det vara därför den här stingoperationen ser ut som den gör? Och nu kommer det precis signaler åt andra hållet. Nu är det fusk. Men vi kan inte visa hur. Av någon anledning kan vi inte göra det. Nej. Och alla de här valfusken i Sverige. Jaha, jaha, ja. Mm, så där, ja. Mm, det är ju konstigt. Ja, och den svenska politiska adeln, de är ju våldsamt engagerade i de här blyga förloppen som... Man kan ju säga så här att... Om de inte öppnar käften idag och liksom med en stor deklaration var då för vad de tänker och står för i de här sammanhangen, ja, då kan de nog förbli tysta, va? Det känns som att det går inte att vara svensk politiker och sen leva i en, ja, den största politiska turbulens, geopolitiska turbulensen i människans historia och sen inte säga flaska. Nej, men alltså, nej, det går inte. Det blir för dumt. Det blir för dumt, helt enkelt. Ja, så det är ju vad det är, alltså. Och det här är lite intressant, därför att vi har tagit upp det här, för det är på någonstans i Sverige då, lite norr om Hudiksvall skulle man kunna säga till och med. Ja, och något söder om Härnösand, sådär. Ja, Calcutta kanske, då alltså, ja. En av Sveriges mer kända advokater får inte längre vara försvarare i en mordrättegång. Juristen har i hemlighet haft omfattande kontakter med en medmisstänkt till mannen han är ombud åt, alltså. Ja, så var det en gång dags att berätta historien om en brottmålsadvokat som tycks haft ett samvete rymligare än vad som är nyttigt för allmänhetens tilltro till rättsstaten. Och det kan man ju hålla med Oisen om, men sanningen är väl den har de här advokatyrförespråkarna då, har de på något vis skrikit lugna ur sig och konstaterat att det här systemet som sådant är nog kanske inte sådär jävla hundra, eller kanske till och med bara sagt så här, ja, det här verkar liksom någonting som ligger i omvärldens intresse att börja ifrågasätta. Det har man inte gjort, alltså, nej, utan det har varit liksom något annat här, alltså. Någonstans i Norrland, alltså, pågår en förundersökning med ett antal personer frihetsberövade som är misstänkta för mord, mordförsök, grovt narkotikabrott och vapenbrott. Var ibland en är då politiker också, faktiskt. Mm. En mobiltelefon tillhörande en av de häktade beslagtogs och visade sig innehålla en hel del meddelanden mellan honom och den aktuella advokaten. Åklagaren i mål yrkar, eller påstår i en fyrasidig promemoria till tingsrätten, att konversationen avslöjar ett beteende hos advokaten som försiktigt uttryck framstår som mindre lämpligt. I ett ärende i Stockholm som inte har ett dugg med det här fallet att göra företräder försvararen en man som var häktad med restriktioner för grov misshandel, alltså. Och jag vet inte, var det någon åklagarkammare för korruption där inblandad igen, alltså, i de här sammanhangen? Mm. Ja, jag vet inte faktiskt. Det där är liksom speciellt, alltså. Mm. Ja, det här, den här äventyrligheten i det här norrländska mordmålet, alltså, det ja, juristerna har länge varit vän med den grovt brottsbelastade ägaren till mobilen, alltså. Och ja, det är ju lite så här eljest. Det verkar ju som att den här geofencingen har varit rätt omfattande, alltså. Det verkar ju som det är onekligen. Mm. Och den här advokaten är avlyssnad, och du vet inte hur exakt det gick till. Alltså, vi talade samfundet då när de beslöt att göra den insatsen. Eller var det, kom det någon annanstans ifrån det här? För det är väl ändå så att den djupa staten är rätt beroende av, så att säga, den yrkesmässiga kriminaliteten också för att få, så att säga, kontroll på hela kedjan i det här. Hela den ekonomiska kedjan i den mån det nu, ja, vad det handlar om. Ja,
vad ska man säga, advokaten nekar naturligtvis alla de här grejerna då, och han har kanske han har rätt, jag vet inte, försvarare har samma rätt som alla andra att anses vara oskyldiga till motsatsen är bevisad, och det ska man inte kunna avkunna dom över sådär alltså, och ja, Oisin Cantwell, han vill ju tro gott om det här. Visst, man ska tro gott sådär. Alltså, men det här får ju någonstans också underlåtenheten i sammanhanget. Den är alltså inte otydlig. Det är ungefär som i stridspiloterna i den meningen alltså. Det går alltså inte att ha enskild nyttomaximering som ledande drivkraft för verksamheten. Det fungerar inte då. Det här är inte skitsvårt alltså. Det är liksom ingen allmän rätt för en advokat att ta ut 5000 spänn i timmen. Det är inte så alltså. Det är inte det som ska vara drivkraften i den meningen. Det måste man liksom börja förstå alltså. Och det är samma sak med landstinget där, det här med politiserade nedläggningar och så vidare. Det där är rena jävla skämtet. Det är bara så. Och ingenting annat. Som sagt, ja, det är lätt att inbilla sig att advokatbranschen består av skrupelfria brännvinsadvokater som fyller sina bankkonton med smutsiga pengar. Och ja, det är ju lätt och förmodligen inte så fel heller alltså, eftersom situationen är som den är just nu. Ingen föreställning kunde dock vara mer felaktig, hävda Oisin då. Skrået består i allt väsentligt av hårt arbetande, hedliga advokater. Ja, men det är ju klart att en kannibal kan ju vara liksom en hedlig, bra människa i kannibalsamhället. Det är väl ingen som har ifrågasatt det. Men, och det kan man väl säga så här. Skrået består i allt väsentligt av hårt arbetande och hedliga advokater. Ja, men hårt arbetande, det är antalet i relation till andra advokater då, för andra finns det väl inte så, är det inte så stor idé att jämföra med, och hederliga advokater, ja, det måste man väl i så att säga någon mån sätta ur perspektivet av vad är det för system det handlar om alltså. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet i några sammanhang som kanske inte liksom lyfter Oisins intellekt, det kan man inte påstå. Nej, faktiskt inte alltså. Och i alla fall, de här hedliga advokaterna vars insatser är en förutsättning för upprätthållandet av rättssäkerheten. Och det kan man ju säga så här. Ja, rättssäkerheten i vad då? I det här rättssystemet. Så kan man ju säga. Mm. Så kan man säga. Och jag menar, det kan man, hur kan det ens komma sig att det i den här situationen nu alltså? Hur kan det ens komma sig att det ekonomiska systemet ser ut som det gör? Och så finns det någonting som heter kreditjurister. Jag menar, varför inte alla kreditjurister bara skrikit lungorna ur sig i sin fulla kraft liksom? Systemet blir skuldmättat, det kommer inte att hålla. Varför har de inte gjort det för? Vad beror det på? Hur kan det ens vara så? Vad är liksom problemet? Jo, men det må ju vara att det systemet är det vi har, men det är ju inte samma sak som att alla har verkat för en utveckling av systemet till någonting bättre. Det kan man ju inte påstå. Och vilka skulle göra annars då, förutom de som verkar i systemet, om det här nu var schysst alltså? Jag menar, det är ju inte så här exakt skitsvårt att anse, tycka till och tycka att, ja, det här kanske är någonting för jurister att hålla på med alltså, så att det blir rätt alltså. Så måste de ju hoppas att de kollar varandra. Problemet är att de har nog kollat varandra, men de har uppenbarligen inte haft så olika uppfattning så det stör. Det kan man inte påstå. Man kan möjligtvis dra det på så vis att man säger så här. Ja, några har ju blivit uteslutna kan man väl säga, men det är ju inte särskilt mycket alltså. Det är bara att konstatera det, och det är liksom läkemedelsindustrin, läkarna och så vidare. Det här med enskild vinstmaximering och politisering inom ramen för vissa yrkeskårer. Nej, det är inte lämpligt. Inte med soldater heller.
Nej, men jag ska ha så här mycket lön och semester och såna här grejer. Då ställer jag upp. Ja, men då anställer vi dig istället. Så här. Du får ju jobba. Du får 6 månaders uppsägningstid också. Så du kan komma hit istället och slippa slå ihjäl dig. Ja. Alltså, det är inte ens seriöst så alltså. Det är ju helt banalt idiotiskt. Och som sagt, igår kväll Tucker Carlson föreslog att Biden-regimen och amerikanerna ligger bakom de här attackerna mot Nord Stream-ledningarna. Mm. Hur det här kommer se ut i sin fullt utvecklade finess, det återstår ju att se naturligtvis. En annan som återstår att se utvecklingen för, det är Peter Englund, känd svensk historiker alltså. Han skriver så här: vi lever i en historisk öppen tid och det är läskigt. Och det kan man väl kanske faktiskt hålla med herr Englund om, att, eller kan man inte hålla med honom om, men man kan förstå att han ser det på så vis. Alltså, och när informationsrörligheten på horisontalplanen gör informationen tillgänglig, då är det klart att har man levt på lögnen, och förmodligen vet man att man faller för lögnen också då, det är ju bara så. Mm. Det är ju så, lögnens värld är vad det är. Och ja, för 14 år sedan inledde historikern och författaren Peter Englund sin serie om första världskriget med boken Onda nätters drömmar. Är han tillbaka med en lika historiskt omvälvande tid? Månaden som kommit att beskrivas som andra världskrigets vändpunkt alltså. Och det handlar om alltså början av november 42, och kriget har pågått i 3 år och 2 månader. Axelmakterna ser ut att vara vinnare i konflikten då. Och men 4 veckor senare nådde kriget sin vändpunkt. Och han skildrar det här då november 42 från ett annat perspektiv än vad vi är vana vid. Utifrån brev, dagböcker och förhörsprotokoll har han återskapat ett 40-tal vitt skilda livsöden. Det handlar om soldaterna, krigsfångarna, hemmafruarnas personliga berättelser som tillsammans skapar en bild av hur kriget påverkade vanliga människor. Ja. Det handlar mycket om vardagen och inte bara om greatest hits, som det gärna blir om man skriver om historia. Alltså, vinnaren har en tendens att, ja, eller ägaren till pennan rättare sagt, har en tendens att säga åt vinnaren av, utåt sett i alla fall, av kriget att skriva och författa historiebeskrivningen. Mm. Så. Men när det här börjar röra på sig, när det kommer fram allt det här med Lise Meitner i Ljungaverk och det kommer fram att Birkeland, han kunde visst en del om atomforskning och kärnkraft och sådär, och det var ju långt tidigare innan Manhattan-projektet och det här. Ja, då blir det lite annorlunda alltså. Det blir lite annorlunda. Ja, det kan man nog säga alltså. Och ja, Englund tror att det finns parallell med hur människor uppfattar världen i november 42, hur vi uppfattar världen och framtiden nu alltså. För det är väldigt avgörande för vår framtid hur kriget i Ukraina slutar, det kan man ju säga då. Nu har Englund kommit fram till att det blir lite Ukraina i det här också för vårt vidkommande, kan man säga. Ja. Ja, jag ska kolla på mys, vet inte faktiskt. Ja. Det finns liksom 2 alternativa framtider här, säger Peter Englund och fortsätter: vi lever i en historiskt öppen tid och det är läskigt. Ja, det kan ju bli lite som det blir om man har ljugit för mycket. Det, så är det ju. Det är liksom ingen snack. Helt säkert faktiskt. Ja, och en del känner nu alltså att de sitter inte riktigt i så att säga vinnarhålet då, eller om man kallar det för travsammanhang tror jag det är. Så det kanske är galoppsammanhang också förresten där. Och å andra sidan kan man säga så här, de där prylarna, det är sånt man kan spela på. Alltså, jag vet inte hur det egentligen fungerar med det där alltså. Nej, men det är en annan fråga alltså. Det är en annan fråga. Börje och Vonage förvärvet där, jag vet inte. Nu börjar vi bli klara med jag tror vi har pratat om Ericsson alltså. Har vi inte gjort det? Är det någon som är, jag tror inte det är någon som följer den här kanalen eller tittar på det här alltså, som missat att det, ja, jag tror jag faktiskt alltså. Ja. Och ryssarna svarar naturligtvis på lite lätt
Ampert, att ja, det här med att liksom tycka att det här var bra av USA som polacken gjorde där, det är väl inte så där helt seriöst alltså. Och ja, är det liksom, supportar man terrorism då, eller exakt, om hon, Madame Sakharova där, hon har ju liksom vissa klara poänger i den här delen, det måste man ju faktiskt säga. Och som sagt, det här med den tyska varningen, det är ju också lite sådär, ja, eljest eller vad ska jag säga. Och ja, ja, som sagt, jag vet inte, det är ju inte trovärdigt alltså, vad man än anför nu egentligen i det här. Utan det kommer ju så bli som Englund säger i den meningen. Nu kommer det ju komma mellan skål och vägg, eller hammare och städ alltså. Mm. Det ska masseras lite hit och dit för att passa bättre alltså. Då kommer det att bli som det ska helt enkelt. Och ja, det här med Ryssland och svensk rysskräck då. Jävla konstigt alltså. Jag har ingenting annat än positiva erfarenheter. Så jag har fan umgåtts med en hel del ryssar alltså. Så där, det är konstigt som fan det där. Mm. Ja, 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 ja. Som sagt. Det är ju lite speciellt det här med Victoria Nolan när hon säger att ja, det ska inte bli någon Nord Stream. Joe Biden, han säger, jag vill lösa det där med Nord Stream, men jag kan inte berätta hur. Och vi har etablerat den här situationen med Ryssland och alltid håller på att trixa och fixa, infiltrerat. Man skulle kunna säga på ett brutalt vis lagt sig i inre ryska angelägenhet. Jag tror det är någon som missar det med rysk-japanska kriget. Nej, det tror inte jag. Han tackar Hashi där. Bankkopplad lirare alltså. Ryska revolutionen. Lenin i Stockholm. Nej, det tror inte jag var någon konstig. Telefoner. Tsaren. Ebenholts inlägg. Eller guldinlägg på Ebenholts. Han var glad. Vår man i Moskva. Det här med underrättelsetjänsterna. Visst. Schmerz roll att se till att inte hela jävla kommunistkulissen trilla ihop helt enkelt. Ja. Ja, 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 ja. Men när den slutligen skulle falla så blev det som det blev, och då man var tvungna helt enkelt att släppa in oligarkerna en stund. Men det var tidigt grepp på Deripaska, där får man ju ändå säga. Alltså när Putin var ju knappt mer än tillbaka där, eller han var utsedd av Jeltsin 10 år tidigare, men alltså. Ja, det är ju liksom fascinerande faktiskt. Lång djup planeringshorisont faktiskt, det måste man säga alltså. Och det här kommer att bli helt otroligt, helt garanterat. Så är det också. Och ni är fantastiska. Och nu fungerar, eller rätt snart fungerar dataflödena till USA igen, enligt Googles integritetsboss alltså. Och ja, som sagt, det här med skattemyndigheten, folkbokföring, ja, det svenska rättssystemet, det är ju en del av det här alltså. Och ja, det är kanske ingen så att säga smickrande grej att ha som vi har nu. Nej, det tror jag inte faktiskt. Jag tror det är liksom rätt speciellt alltså. Ja. Och som sagt, om ja, den 27 januari, alltså om Ryssland invaderar Ukraina på ett eller annat sätt, Nord Stream kommer inte att gå framåt alltså. Men jag vet inte fan om de som motverkar den djupa staten missar det där med Majdan och Victoria Nolan, att hon är gift med Robert Kagan, och det här med Brookings institut och Carl Bildts samverkan med det där, och Carl Bildt som blev särskild sändebud för ekonomi och demokratiutveckling. Alltså ekonomi och demokratiutveckling, kom igen nu alltså. Det är väl fan inte frågan om att de pissar på huvudet på oss. Alltså. Det är inte, det är ju värre alltså. Där står vi liksom i rännskitan och säger, det är chokladmos, det är Willy Wonka liksom. Ja.
Ja, som sagt, det kan bli väldigt starka reaktioner på det här, och nu är ju inte Ryssland kanske kända för att springa i förväg då med känslorna, utan de vet nog att man ska ge fan i att göra någonting i huvud taget, och speciellt om man känner att man absolut vill. Ja, då ska man ju vakta sig själv på det naturligtvis. Det är ju själva poängen med det här med att vara då artig och så kall och korten nära kroppen. Det är liksom lite viktigt här nu, och det gäller ju naturligtvis oss också i vårt upplysningsarbete. Inte rusa ut nu med första bästa feeling alltså. Tänk på att det finns datorer på fler håll än vad man tänker sig först. Så det är inte hur sopigt som helst alltså. Det här med vad som sker och händer, och vi har ju skrivit om det här på bloggen rätt länge. Och ja, det här med Arctic Sea då från 2009 till exempel, och det har tjatat om i alltså rätt så lång tid nu alltså, får man nog säga. Men där, och vi åkte ju på någon rensning där i början också. Det är inte bara det här med Bucket, det är några grejer så att säga. Men en del finns ju kvar då i alla fall från då, det här med isotopsignaturet. Vad fan skulle de med dem där till? Och inte ens svenska polisen målar polis på båten när de ska ägna sig åt sjöröveri liksom. Det finns ju inte liksom. Sådär, och sen då slår de av transpondrarna och drar och hela jävla Östersjöflottan med ubåtar och hela middevitten sätter fart efter det här då. Ja. Ja, det där liksom. Och så ner med radiakutrustningar och skit med... Ja. Vilken apparat alltså. Ja. Och de här isotopsignaturerna är som bekant någonting som kan användas med fördel när någon speciell part ska skuldbeläggas. Och nu alltså i kombination med vår gamla idé om hur vi skulle skaffa rysk hjälp med att bekämpa då djupa staten genom att påtala ett föreliggande hot mot gasledningen. Lalala. Och sådär. Det här har vi tjatat om i evigheter alltså. Så det är ju liksom... ja... Det är vad det är, alltså. Det är inte så här jävla oväntat om vi säger som så, alltså. Det kan man inte påstå alls då. Och det här med Great Reset, alltså. Och ja, och det här med Big Data Ally då, with Global Banking to control every aspect of your life. Och ja, vad ska man säga... Jag vet inte om tillgångarna är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder och det finns en överskuldsättning. Och de här tillgångarna i bankernas balanser alltså saknar värde, blir värdelösa. Hur gör man reset på det då? Utan att så att säga ta bort skulder i det här. De ska behålla fordringarna utåt, men i bokföringen inåt ska de ta bort den. Jaha. Det är ingen risk att det kommer ut då, eller att någon anställd på en bank någonstans tycker att det är märkligt. Ska de avliva alla på banken då, eller? Eller hur fan är det tänkt? Jag vet inte riktigt alltså. Men man tycker att vi kan nog lämna det där. Alltså. Vi ska löjla oss och köpa skor som det står 777 på. Bara för att tycka liksom att kom igen nu för fan. Ja, folkomröstning i Ukraina samtidigt som Nord Stream för flera läcker i ljuset av Newland och Bidens uttalande och en nyinvigd gasledning från Polen. Jaha, så praktiskt. Men ingen planering för att folk ska få upp det här på näthinnan. Nej. Det är nog dags att börja mera stilla acceptera att nu är det nog så att det är planerat. Nu gäller det att försöka förstå hur det är planerat och varför. Nu tar vi ett steg alltså. Så, nu. Kom igen nu. Ja, det är lite speciellt alltså. Och den skandinaviska teatern förefaller alltså kunna bli väl så dramatisk i det här sammanhanget då. Och av en för allt fler uppenbarad anledning alltså då, givetvis. Och minsann om det inte kommer att ges utrymme för ymnighetshornets innehåll och svenskt mannamod. Några motstulet armod i alla fall psykosocialt alltså. Och det här ymnighetshornet är alltså Cornucopia, namnet som
vi därom känner. Alltså det är idioten Corner då som har skrivit de här, Lars Vildrängen som har skrivit de här romanerna då. Och det där är väldigt intressant alltså, i hur det här verkar liksom på något vis spela ut sig alltså. Och Corny han vägrade kategoriskt att erkänna det här med att bankerna skapade faktiskt de här pengarna samtidigt som de skapade lån. Alltså det var det som skapade betalningsmedel. Det fanns inte på en karta. Och jag tror inte fortfarande det finns alltså. Ja, det där var lite udda faktiskt. Och ja, han har inte visat några tecken på så att säga någon själslig briljans, alltså det har heller inte funnits anledning att tro att det är något annat än vad det förefaller vara alltså. Och ja, som sagt, det här med sprängmedlets signatur då när man har smält de här, det är ju, ja, det är lite närmast arktiskt klimat och det är naturligtvis åsyftande då Arctic Sea, alltså som namnet på den här båten alltså. Och man, ja, så kan man säga, det är ju nära nog att det faktiskt föreligger möjlighet för att det ska kunna uppfattas strålande och det är naturligtvis åsyftande då den radioaktiva strålningen. Jag sitter ju ungefär som på spåret här alltså för att tala om hur resonemanget går i ordalydelsens kontextuella betydelse. Mm. Så. Men, det kan ju vara lite trevligt ibland att jag gör det också. Och det tycker ju rätt många faktiskt när de sådär. Så ja, fantastiskt faktiskt. Det här blir jättebra. Och jag får väl klä ut mig till Ingvar Oldsberg vad det lider här då. Nej, det tänker jag inte göra. Och ja, det här med amerikanska valet. Mm. Det är som sagt, amerikanerna måste ju hålla i det där och det kommer de att göra också. Det är ingen snack. Och frågan är hur då den utrikespolitiska situationen för USA ser ut framgent i och med vad som nu inträffade. Man lägger upp det ganska tydligt i amerikanska medier och det kommer inte se bra ut inom bara något dygn. Det finns ingen möjlighet. Hur kommer det sig att man har sagt sådär från amerikansk sida? Det är alltså biträdande utrikesministern Victoria Nuland, det är presidenten. Ja, det är lite udda alltså, faktiskt. Det måste man nog tillstå. Mm. Jaha, och ja, som sagt, de här fyra regionerna har just röstat ja då, som sagt. Och är det så att det blir påslag nu på de här regionerna så kommer det ju bli dålig stämning alltså. Det är liksom inte att respektera folkviljan. Alltså, som sagt, hur har de här röstningarna gått till som är ren bluff då? Säger man då från västsida. Mm. Vad är det som är bluff? Är det samma som i USA då? Eller är det samma som i Sverige? Eller vilket är det som det är bluff? Mm. Vilka får man ifrågasätta och vilka får man inte ifrågasätta? Mm. Och varför är det så? Vem bestämmer det? Mm. Hur var det där med FN och säkerhetsråd och såna här grejer alltså? Jag vet inte exakt alltså. Mm. Och de här motsägelsefullheterna, den här motsägelsefullheten som hela tiden kommer tillbaka. Mm. Och blir mer och mer tydlig, mer uppenbar, mer och mer en bild. Mm. Som skapar en känsla av att allt var inte som jag trodde. Det är på ett annat vis. Mm. Det är då det gäller att vi väcker den här nyfikenheten. Där i det steget så gäller det att få individerna att ta ett steg. Titta ditåt. Tänk så, eller ja, gör så här kanske. Förslag. Inte ledande på det viset heller. Gärna något i egna garderoben. Mm. Har man kommit så långt så till dit, ja, då har man i alla fall en grund att bedöma utifrån. Så är det också. Mm. Som sagt, Tacke Karlsson gör ju en del tokiga grejer. Han pratar inför HA där och det tycker jag var bra faktiskt. Och som sagt, det består av individer det också. Jag hade en rätt dålig relation till då Krogkommissionen en gång i tiden på grund av att jag hävdade då att de får väl ha vilka jävla västar de vill på sig. Alltså, den västar aldrig gjort något mot någon.
Någonsin. Nej. Och det där var liksom, då var det jävligt politiskt igen alltså, eller också. Mm. Sådär. Det var konstigt. Det var inte populärt. Nej. Och jag tyckte nog, det är märkligt det här ändå. Alltså. Jag är inte med hojgängen, för jag känner jag jättemånga människor i hojsvängen sådär. Så att, fan alltså. Jag känner ju Conny också. Just det. Ja, som sagt, det här med FBI:s korruption, vad ska vi med det där till alltså? Ja. CIA, Säpo, Must. Mm. Ja, i sin nuvarande form av tappning så, nja, jag vet inte. Kanske inte så bra, nej. Och som sagt, Ringhals tvingas använda diesel fram till jul alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det, är det någon som är förvånad eller? Ja, som sagt, det är perfekt helt enkelt. Det är perfekt. Och ja, vad ska vi säga? De här delstaterna, de, eller nya delarna av Ryssland alltså. Ukraina krymper ju nu alltså. Hur länge ska de hålla på där? Till resten av Ukraina röstar ur sig själva också. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Och hur är det med den konstitutionella grunden för Ukraina egentligen? Mm. Ja, ja. Taiwan, de ska rösta ur sig själva. Det går bra. Ja, det är helt okej. Det kan vara, då kan det vara självständigt. Ja. Ja, men inte i Ukraina. Nej. Ja, då vet vi ju. Och vad sa du? Motsägelsefullhet? Nej, inte motsägelsefullhet. Nej. Ja. Ja, som sagt. De här bröderna som väntar på åtalet här, de ger upp nu. Så. Mm. Konstigt. Finns den djupa staten där alltså? I Iran. Mm. Tänk att det kunde bli korrumperade de här underrättelsetjänsterna. Ja. Jag tror det står i den här artikeln om Expressen. Alltså det är ju liksom, ja, vad ska man säga? Det är vad det är nu. Iran vet också. Iran vet vem Mossad är kvar. Mm. De vet vilka den djupa staten är. Helt jävla säkert. Det är ju så, ja. Faktiskt. Och ja. Lukashenko, han är glad då. Och det är han ju ofta faktiskt. Han verkar rätt fryntlig på det sättet, den gamle hockeyspelaren. Och ja, som sagt, ja. Det här med vidlyftigheter. Vad tjänar det till liksom? Vad spelar det för roll? Vilken nytta gör det? Jorden är platt. Ja, och då händer exakt vad sker praktiskt. Funktionsmässigt. Mm. Det är rymdöd. Okej. Okay. Och så vidare. Mm. Varför det här behovet? De är mördade på Gitmo. Allihopa. Ha. Det är de, ja. Mm. Så vad är det vi håller på med då, då? De är redan döda ju. Så vad håller de på att tjata om dem för nu då? Ja. Ja, nej, ni förstår själva. Det här börjar ju bli liksom... Det är inte pinsamt bara, det är smått störande helt enkelt. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen mer i så mått. Det går ju liksom rätt mycket runt här nu då, och Musks rymdinternet Starlink är aktiverat i Iran. Och ja, nu fattar man inte det här snart, då får vi börja om igen alltså. Men vi hoppas på att det har blivit lite bättre alltså. Och ja,
det här med advokater, det kommer och går, det kommer och går. Det handlar om det svenska rättssystemet och ja, det är ju rätt så mycket. Och vi ska veta upp det att MBS alltså, Mohammed bin Salman, han blir nu premiärminister då, tillika tronarvinge i Saudiarabien och verkar väl i någon mån sitta så konsoliderat det bara går helt enkelt. Han behöver i princip bara hålla sig vid liv och hans gode vän Donald Trump eller hans gode vän Vladimir Putin lär ju så att säga fortfarande ha resurser så att de kan se till att hålla han levande ett par bastil helt enkelt. Mm. Och jag tror att det är med Saudi Eriksson som man kan förvänta sig just nu alltså. Och ja, det är som sagt, det är politik och det är ju någonting som man kanske inte ska läsa ihjäl sig på. För ja, de har ett syfte och det syftet tror jag man får börja förstå alltså just nu. Och jag tror väl att vi med det har väl firat lite piglördag och som sagt Nord Stream, ja, frågan är ju vad den är. Och nu tror jag alla fattar vilken geopolitisk signifikans det här kommer att få. Hur utfallet av det här beror alltså på en rad olika parametrar, men i stora drag så ser vi ju bilden nu framför oss. Vi vet vilka parametrar som förändrar, vilka utvecklingsförlopp i det här. Och vi kan göra vår bedömning på en mer rimlig grund. Och nu är en mer rimlig grund att önska er en trevlig piglördag kväll. Så hörs vi då senast, som allra senast. Nu tror jag inte det blir så mycket mer dramatiska händelser än den som var igår. Så, för det verkar ju liksom slöseri med krutet då så att säga. Det här finns ju att utveckla så att säga. Mm. Så med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig piglördagskväll, så hörs vi alltså senast på fredag. Hej!